Det var snabba rykten. Han är inte ens slå på mikrofonen. Tack för det, Eva. Och tack för glädjen att få välkomna alla er fullsatt sal här till det här seminariet som, precis som Eva sa, kommer uppmärksamma tidskriften Kulturminnesvård och kulturmiljövård. Kärt barn har flera namn, och rapportserien Medeltidsstaden. Och jag som har glädjen att välkomna er hit heter Joakim Malmström och är sedan snart 3 år tillbaka riksantikvarie och chef för Riksantikvarieämbetet. 2 stycken högprioriterade utmaningar som vi på Riksantikvarieämbetet har pekat ut för vår verksamhet är dels att verka för digitalisering av kulturarvet och tillgängliggörandet av kulturarvet digitalt, och dels att stå fram som en tydlig röst för värdet och vikten av kulturarvsforskning. Och det här seminariet ser jag på olika sätt berör bägge de här prioriteringarna. Vi har bland annat pekat ut behovet av en nationell strategi för digitalt kulturarv. Vi är precis nu ute på en turné runt om i landet, väldigt välbesökt, där vi träffar både museer, arkiv och bibliotek på olika nivåer i systemet för att tillsammans diskutera vad en sån här gemensam strategi skulle behöva innehålla och vilka vägval som vi behöver göra. Och parallellt så för vi också intensiva samtal med systermyndigheterna på Kungliga biblioteket och Riksarkivet för att se hur vi kan driva på den digitala utvecklingen inom ABM-sektorn. Jag ska faktiskt åka upp i morgon till Riksarkivets digitaliseringsanläggning i Fränsta för att träffa Riksbibliotekarien och Riksarkivarien för att diskutera hur vi myndigheter tillsammans kan kliva fram på det här området. Och såklart så uppvaktar vi regeringen och politiken kring hur viktigt det är både med medel för digitalisering och digitalt tillgängliggörande, också vikten av satsningar kring kulturarvsforskning generellt. I den budgetpropositionen som presenterades här för några veckor sedan så kan man ju se att det är svångrem och neddragningar på en mängd olika politikområden. Men där kan man ändå se att enträget arbete kring att lyfta fram kulturarv och kulturmiljö faktiskt har burit frukt, och att det området går emot strömmen i budgetpropositionen. Vår myndighet får bland annat 90 miljoner i resursförstärkning till kulturmiljövårdsanslaget, vilket är väldigt välkommet. Och de statliga museerna får de närmaste åren 45 miljoner kronor för att arbeta just med digitalisering av sina samlingar. Det behövs såklart ännu mer och ännu större satsningar, men ändå är roligt i en budget där det mest är dystra siffror att kunna se att våra ansvarsområden kring kulturarv och kulturmiljö ändå har ett antal positiva satsningar. Men med det här övergripande budskapet om vikten av att läggs resurser och kraft på digitalisering och att det arbetas strategiskt med det, så är det viktigt att vi på Riksantikvarieämbetet också lever som vi lär. Och därför är jag väldigt glad att vi nu har kunnat göra både kulturminnesvård, kulturmiljövård och rapportserien Medeltidsstaden digitalt tillgängliga. Det här är något som jag hoppas kommer kunna vara till stor glädje och nytta både för forskare och för intresserad allmänhet. Och förutom att arbeta för att det görs satsningar på tillgång till material på digitalt och enkelt vis, så är det också viktigt att det faktiskt avsätts medel också hos forskningsfinansiärer och från regeringen för att det ska kunna bedrivas forskning kring kulturarv i alla dess former. Och i nästa vecka så ska Riksantikvarieämbetet lämna in vårt inspel till regeringens arbete med en ny forskningsproposition. Tittar man på den forskningsproposition som har dikterat villkoren de senaste åren, så är det ganska dyster läsning vad gäller kulturarv och kulturmiljö. De perspektiven saknas nästan helt över de drygt 200 sidor som den forskningspropositionen spänner över. Men jag hoppas att vi kan vara framgångsrika och få gehör för ett antal förslag som vi nu kommer att gå in med till regeringen kring hur satsning på stärkt kulturarvsforskning både kan skapa ny och viktig kunskap och också se till att framtida generationer har tillgång till ett kulturarv som både bevaras men också används och utvecklas i samhället. Det blir spännande att följa det arbetet med förhoppning om satsningar även från regeringen i forskningen kring kulturarv och kulturmiljö. Under den här eftermiddagen så kommer ni som sagt dyka ner i rapportserien Medeltidsstaden och tidskriften Kulturminnesvård och kulturmiljövårds historia, med huvudsyftet att belysa den roll som de här
publikationerna har haft i sin och serierna har haft i sin samtid, i vilken kontext som de tillkom och vilka teman som har lyfts upp. Men samtidigt hoppas vi också att det kommer att vara tillfälle att belysa och diskutera vilka kunskaps- och informationskanaler som sektorn har idag och vilka behov som finns idag och framåt. Det här programmet som ligger framför er med en räcka prominenta talare, det ser jag borgar för en intressant eftermiddag. Apropå det här arbetet som Riksantikvarieämbetet gör för att få gehör för kulturarvets roll och betydelse i olika sammanhang, så kommer jag tyvärr att behöva avvika till andra och fruktar jag mycket mer långtråkiga möten än detta som ligger framför oss. Men för mig och för andra som inte kommer kunna vara med hela eftermiddagen, så har vi förmånen att vi spelar in hela den här eftermiddagen. Så jag och andra som inte kan vara med här nu kommer i efterhand kunna ta del av alla föredragen. Återigen, varmt välkomna till Riksantikvarieämbetets lokaler, till dagens spännande seminarium som ligger framför oss, och jag önskar er alla en givande eftermiddag tillsammans. Tack! Då var det min tur och jag tänkte ge lite bakgrund till varför vi är här idag. Fokuset för dagen är, som ni förstått, nu har jag glömt mina glasögon. Där. Tidskriften Kulturminnesvård och rapportserien Mediet i staden. De har betytt och betyder fortfarande mycket både för forskare och sektorns arbete med kulturmiljöfrågor. Att de båda startade 1976 var ingen tillfällighet. För 60- och 70-talet var som bekant en omvälvande tid med många samhällsförändringar som också påverkade kulturmiljövården. Exploateringen i samband med infrastrukturella satsningar liksom urbaniseringen innebar att enorma mängder kulturskatter hotades att helt förstöras. Det här ökade behovet av en mer effektiv och regionalt anpassad kulturmiljövård som kunde fatta beslut närmare de som berördes. Det resulterade i länsantikvariereformen. Och i samband med den reformen startade också tidskriften Kulturminnesvård. För att kunna behandla och ta upp viktiga frågor som knöt an till sektorns nya organisation. Samtidigt innebar exploateringen att äldre medeltida stadskärnor helt hotades att förstöras. Och för att öka kunskapen om städers historia påbörjades ett omfattande projekt som mynnade ut i Mediet i staden. Sammanfattningsvis kom både rapportserien och tidskriften att få mycket stor betydelse för sektorn. Det var också därför vi valde att digitalisera den när vi fick möjlighet till interna FoU-medel 2021. Och det är inte första gången som biblioteket digitaliserar myndighetens tidigare analoga utgivning. Det har vi gjort tidigare. Sedan ett par decennier tillbaka så har vi gett ut den första fornvännen. Och sen så därefter Fornminnesföreningens tidskrift. Men också Sveriges kyrkor och Sveriges runinskrifter. Men en stor satsning hade vi under en femårsperiod från 2012 till 2017. När myndigheten gick över till digital utgivning från analog. Då satsade vi på biblioteket i 5 år med att digitalisera de mest efterfrågade skrifterna för att få ut dem igen. Och 2018 fick vi möjlighet att göra en storskalig digitalisering. Och då fick vi ut 400 titlar ungefär. Och nu sist, dagens. Och när det gäller återutgivning har vi som långsiktigt mål
att digitalisera hela myndighetens tidigare analoga utgivning. Det är för att den fyller ett så stort informations- och kunskapsbehov för sektorn och forskningen. Och för att möjliggöra det här genomförde jag en förstudie 2022, där jag bland annat undersökte vilka lagar vi behöver förhålla oss till, men också vad som krävs rent praktiskt och tekniskt. En annan viktig fråga är naturligtvis att ta reda på vad myndigheterna har publicerat över tid. Och för det behövs en inventering och kartläggning av vilket bestånd vi har. Och det påbörjade jag lite grann när jag gjorde förstudien. Men det sista och kanske största utmaningen är att få medel till att genomföra det här. Och vi söker löpande medel. Nu kanske det är lite intressant att veta var de finns, de här publikationerna. Och vi publicerar dem i DIVA, vilket är digitalt vetenskapligt arkiv, som det är Uppsala universitet som driver och utvecklar. I och med det så blir de tillgängliga i nationella system som Sveapub och liknande. Och då har vi kommit tillbaka till dagens tema, som i huvudsak har två syften. Det ena är att lyfta två viktiga skrifter. Det andra är att reflektera över dagens situation och vilka behov sektorn har av dels kunskapsunderlag och dels ett forum för att kommunicera viktiga frågor. Ja, kära vänner. Det känns faktiskt riktigt ärofullt att stå här idag och se att just Medeltidsstaden har utvalts till att bli en, vad ska vi säga, en slags ett av de två första numren. Här är den stora digitaliseringen som har man markerat ska genomföras här på ämbetet. Och jag ska prata om lite historia, framförallt kring rapporterna, kring vårt arbete i Medeltidsstaden, hur det kom till, varför Medeltidsstaden etablerades. Och vi kan nu konstatera att de äldsta är bortåt 50 år gamla, rapporterna. Och sen har det kommit rapporter ända fram till början på 90-talet. Projektet var väl egentligen avslutat 84, vilket jag kommer till alldeles strax. Men det fanns några restposter. Och sen fanns det ytterligare några restposter som det blev andra publikationer av. Men det kom jag till. Och ni ska ha i bakhuvudet, tycker jag i alla fall, att fundera över, kan det här vara någon slags mönster för andra typer av liknande projekt? Kan det här sättet som vi arbetar på etableras? Jag ser att Gert ler lite grann där borta, och det hänger samman med att det finns något projekt som han får prata om i så fall, som var lite smittat av Medeltidsstaden. Och sen måste jag då erkänna att jag tror att jag har lite för lätt att bli lite nostalgisk när jag blickar tillbaka. Och inte minst när jag ser den här bilden. Den är lite blek, men det är alltså när vi samlades till den avslutande konferensen faktiskt 1984 i Vadstena. Och på den här bilden så finns nästan alla som har varit engagerade i projektet under de där åren. Och det var de som inventerade och skrev rapporterna. De som arbetade i administrationen och renskrivningen av rapporterna. Det var inte, gjordes inte något på dator minns han då. De som arbetade med och som ingick i referensgruppen och som var väldigt aktiva också, och kanske någon mer. Jag tycker att den här bilden visar faktiskt bredden och det genomslag kanske som projektet arbete skulle få.
Vi ska dock inte tro att tröjorna var det dagliga arbetströjan som vi hade när vi gjorde det här projektet. Den kom först när vi skulle ha det här mötet. Och det är väl inte fel att säga, lättare sagt, jag vill också, kan jag också lite berätta att vi var lite ängsliga för Margareta Björnstad. Skulle hon acceptera det här? Men om ni tittar noga på den här bilden har hon till fullo accepterat också tröjan. Och jag har sett att några har en del det liggande i sina byrålådor. Och jag nu ska få nämna lite om bakgrunden. Vi hörde faktiskt Marika säga någonting om den där allmänna bakgrunden här i Sverige. Men vi kan ju då konstatera att de här, vad ska vi säga, det intresset för de antikvariska och vetenskapliga lämningarna som fanns i de medeltida städerna. Det blev klarlagt under efterkrigstiden, efter andra världskriget. Då började ju faktiskt det att grävas och schaktas som man skulle bygga nytt och så vidare. Och det innebar att väldigt mycket av de här lämningarna som låg under mark inte riktigt togs om hand. Ett sånt här gott exempel var ju i Lübeck till exempel, så man kan tänka sig hur mycket som finns där av sådana lämningar. Och där den faktiskt han som blev så berömd för sina grävningar där, Werner Neugebauer, genomförde en massa undersökningar under väldigt svåra betingelser. Och det här var ju inte bara en tysk historia, det var också i England. Och det kom också en bok som helt enkelt heter The Erosion of History, Archaeology and Planning in Towns, a study of historic towns affected by modern development in England. Och det var väl en av de stora engelska medeltidsarkeologerna som skrev företalet till den där boken. Och det är ett företal som jag inte läser upp här riktigt nu, men det är ett ilsket som talar om den moderna stadsbebyggelsen som inte tog någon respekt till de lämningar som fanns. Och därför så kom också den här boken, den här gröna boken som jag håller i handen här, ut. Och som är då en genomgång, inte stad för stad i egentlig mening, utan den generella bilden i England. Och den var väldigt stor inspiration för oss som arbetade, förberedde det här projektet. I Sverige fanns ju en tradition i vissa städer av stadsarkeologi. Alla känner ju till Lund, kanske också Gamla och kanske ännu mindre Nya Lödöse som ligger i nuvarande Göteborg, Sigtuna. Det fanns alltså sådana enstaka föredömen egentligen som tog hand om sitt, så långt det gick, sin den arkeologiska kvarlevan som fanns under städerna. Och sen fanns det enstaka exempel på olika sätt där enskilda antikvarier också hade som en slags fritidssysselsättning att plocka fram material. Och det här är ju något som, ska vi säga, den här situationen rådde när också den här efterkrigstidens expansion nådde Sverige. Och då var det ju många delar faktiskt som revs i de centrala delarna där ju ofta de medeltida lämningarna fanns. Och det blev en diskussion om fornminneslagens mening. Skulle boplatser och sådant vara skyddade också, inte bara de fasta lämningarna? Och det var ju en debatt som verkligen kom igång i samband med medeltidsstadens tillkomst. Och sen så gällde det då att när man började fundera över det, det var ett möte 1971 tror jag det var i Visby där man faktiskt tog upp de här frågorna. Hur skulle vi kunna klara att skydda
skydda våra lämningar. Och hur skulle man gå vidare? Och det var där det här projektet startades. Och det fick en väldigt lång och kanske lite byråkratisk titel. Den tidiga urbaniseringens konsekvenser för nutida planering. Och inom parentes, medeltidsstaden. Det var min gamle historieprofessor Erik Lönnroth som satt med i referensgruppen som gav den där titeln till hela projektet. Och han satt ju på alla fonder i landet i stort sett för humaniora. Så att, han påstod i alla fall sa det att man måste ha en titel som blev accepterad av de som satt i styrelserna. Och det accepterar ju referensgruppen och vi i ledningen av projektet. Men vi la till ett argument också, att vi, och det ska komma tillbaka till flera gånger här, att vi betonade projektets dubbla syfte, nämligen projektets vetenskapliga bas och dess antikvariska anknytning som skulle bli centralt i projektet. Alltså det var två saker som vi måste hela tiden betona. Ja, så skulle vi formulera projektprogram. Och det hade vi på den förra bilden faktiskt omslaget i varje fall. Och då fick jag den trevliga uppgiften att resa omkring. Så jag tror att jag är en av de få, kanske, förutom folk från ämbetet här, som har varit på alla länsantikvariekontor, i varje fall de som hade medeltida städer. De andra intresserade jag mig inte för. Och det var väldigt roligt faktiskt. Dels så var det en slags propagandaresa för kulturlagens betydelse. Men också att man fick ett översikt över det material som faktiskt fanns i arkiven trots allt. Och så fick jag också underlag för att skriva det här programmet som blev projektprogrammet. Och som vi publicerade, tror jag, 75, någonting sådant. Och det var väldigt viktigt egentligen för mig också att försöka formulera tillsammans med övriga ledamöterna här att vad vi skulle göra och på vilket sätt vi skulle genomföra det här programmet. Och då tänkte jag skulle prata något om det, betona några viktiga principer som vi betonade, tog upp väldigt tydligt i programmet. Att det var detta att vi skulle både se på verksamheten ur antikvarisk synpunkt och också på det vetenskapliga. De båda förutsatte varandra. Och i projektprogrammet så hade vi lagt in följande text. Det planerade projektet ska detaljerat kartlägga och beskriva den statsarkeologiska situationen och dess konsekvenser för den fysiska planeringen. Det ska göras en vetenskaplig bedömning av det framkomna materialet med hänsyn till den tvärvetenskapliga forskningen rörande stadsväsendets uppkomst och utveckling under medeltiden. Det ska med utgångspunkt från denna bearbetning klarlägga frågeställningar och riktlinjer för den fortsatta verksamheten. Och vidare står det att projektets redovisning ska göras så att den bland annat kan tjäna som utgångspunkt för vidare vetenskaplig bearbetning inom skilda institutioner, kan bilda underlag för antikvariska myndighetens planering och bedömning av den fortsatta statsarkeologiska verksamheten samt kan infogas i underlagsmaterialet för framförallt kommunernas planering, fortsatta planering, översiktliga planering. Och det här tror jag var ett par nyckelmeningar faktiskt i det arbete vi gjorde. Och jag tror att vi följde det ganska hyfsat faktiskt. Och då, vi både så att säga i publikationerna fick fram det detaljerade materialet för respektive städer. Och dels också en diskussion kring vad det sammantaget kunde visa. Och sen har vi den här diskussionen om urvalet av orter
Och det har vi liksom hört många gånger, att varför tog ni inte med också andra eller de för som låg för 1200-talet och så vidare. Och det kan man ha synpunkter på. Jag ska ge bara några där kortfattat. För det första så såg vi nog att slutet på 1100-talet, 1200-talet innebar något nytt. Det var inte bara de här topografiska kriterierna, utan det var också mycket den juridiska aspekten på städerna som kom in. Vem var det som styrde över stadsbildningen överhuvudtaget? Och det gjorde att, och det var en aspekt på det hela, att vi såg att det var en gräns trots allt. Vi tog med också historien före det här på de ställen som hade en förhistoria så att säga. Men det var också en annan synpunkt. Sverige hade någonstans kring 70-talet medeltida städer. Och så hade vi de finska som kommit lite till. Men hur skulle vi klara det här projektet på rimlig tid? Så att det blev en koncentration på just de här städerna som blev accepterade eller var accepterade, framförallt juridiskt på ett eller annat sätt, som städer från äldre medeltid, alltså från sen 1200-tal och framåt. Den här diskussionen kan man ju fortsätta hur länge som helst, men jag tror att det var nog ett sätt att liksom bilda en, få en hanterbar sätt att göra det här projektet. Men det fanns också i varje fall i vissa rapporter där det blev mer utförligt beskrivet. Och det nämner jag då Ystad Somland, där Sten Ters skrev. Han skrev ju Ystad-rapporten och så gjorde han en rapport till. Och där kom också diskussionen kring köpingarna och omland, som inte minst i Skåne var väldigt viktigt. Och sen i inventeringen som så, när folk gick ut på inventering, så gällde det att få fatt i allt det källmaterial som fanns kring genomförda undersökningar. Och där blev det i första hand i viss mån de konstruktioner som fanns påträffade, husbebyggelse och allt vad man kan tänka sig av konstruktioner i städerna. Föremålsmaterialet blev mer översiktligt genomgången. Av samma skäl som tidigare, det andra. Men det var nog en fyndstudie gjordes då. Det var Margareta Hasselmos och Birgitta Brobergs fyndstudie. Tyvärr kunde de inte komma idag. Och då säger vi så här, att för att då startade vi sedan projektet kom igång. Och det vi gjorde var första att vi gjorde Arboga och Uppsala. Och det var Anna Hjärp och Lars Edin som tyvärr inte finns med oss idag. Och där fick vi den indelningen som vi hittar i rapporterna mellan de punkterna. Historisk inledning, inventeringsavsnitt, kulturlag, tjocklek, arkeologiska observationer, medeltida byggnader och utschaktade områden och så vidare. Och så en analys, och den var viktig, det var den som knöt an till det vetenskapliga. Och det här tror jag var det här, jag återkommer bara att säga mycket kort, att förena de antikvariska aspekterna med det vetenskapliga, det var ju inte oproblematiskt. Och det kanske vi kan säga någonting till slut i någon annan debatt här. Jag tror i alla fall att de här rapporterna, de blev sedan väldigt viktiga för utvecklingen av stadsarkeologin. Både som en uppsummering av vad som har gjorts och som en avstamp för det fortsatta arbetet. Och vi fick på det viset en ny plattform. Och så vill jag bara lägga till om jag får några ord till. Och det är några slutord. Jag vill bara säga det att det var inte bara detta att vi fick en sån plattform. Jag vill hävda att vi fick en nästan
ny utbildning för blivande stadsarkeologer. För alla de som deltog i det här projektet. Det kanske Henrik kommer in på. Tack för mig. Ja, ni ser ju titeln där. Så det här blir ju en walk down the memory lane. Men vem är då jag att tala om detta ämne? Mellan november 79 och juni 84 var jag anställd som en antikvarieredaktör i det här projektet. Och det här är ju min berättelse som jag minns den 40 år senare. Alltså, walking down the memory lane. Det innebär ju att jag inte var med i början 1976 i de här diskussionerna som Hasse har berättat, utan jag kom in när rapportskrivet hade redan funnit en fast form. Men jag ska ändå inte göra någon typ vetenskaplig översikt över det hela, utan främst koncentrera mig på en berättelse så att säga, inifrån hur projektet upplevdes som medarbetare. Och jag vill ge en beskrivning av vilka det var som skrev rapporterna och hur vi bedrev det här arbetet. Och något tänkte jag väl också säga om vad man kan förvänta sig än idag att hitta i rapporterna och till sist några tankar om effekter. Och det tror jag i för sig att det kommer kanske bättre att bedömas av nästa talare, Joakim, om effekterna framöver. Men något kan jag väl ändå tycka. När jag började det här projektet var jag 25 år gammal, fil. kand. I arkeologi och historia och med planer på att doktorera i historia. Jag hade en begränsad erfarenhet som fältarkeolog från Tyskland och England, men inte minst från Riksgropen på Helgansholmen som i 1979 var den stora saken i Sverige som utgrävningsprojekt. Så det var en stor sak för mig att få börja i projektet. Och det var en utvecklande tid för mig personligen, men det var ju också, och det berodde inte på mig då, mycket utvecklande för stadsarkeologin och för medeltidsarkeologin som akademiskt ämne, vilket jag återkommer till lite senare. Vilka var det då som skrev rapporterna och hur var arbetet organiserat? Det fanns en projektledning som vi kände, det var ju Hasse naturligtvis, som då var länsantikvarie i Göteborg, nota bene. Och docenten Lars Redin, verksam här på Historiska museet, som mitt i projektet avlöstes som biträdande projektledare av docenten Åke Hyenstrand som var verksamhet på RAÄ på den tiden och sen blev professor i arkeologi här i Stockholm. De här herrarna hade ju alla andra arbetsuppgifter och skötte då projektet, om jag så får uttrycka det, på deltid eller kanske snarare i somliga fall på övertid. Hasse tog i alla fall emellanåt ledigt sammanhängande för att kunna koncentrera sig och skriva sammanfattande rapporter. Så det dagliga arbetet vid redaktionen, det sköttes då när jag kom in i projektet, 4 personer, 3 redaktörer, snedsträck arkeologer och en sekreterare som skrev ut allt. Märk väl att det här är före datornas tid. Det var ju till och med så att vi lämnade våra handskrivna manus i sekreteraren för renskrift och sedermera inskrivning på stencil för reprotryckning. Det är länge sedan. Mina kollegor i redaktionen var parhästarna Birgitta Broberg och Margaret Hasselmo som var några år äldre än jag och hade en stor erfarenhet av stadsgrävningar under 1970-talet i Riksantikvarieämbetets regi. I redaktionen hade vi 2 uppgifter. Dels att själva skriva rapporter om olika medeltidsstäder. Och dels att handleda och redigera andra rapportförfattare i deras arbete. Och de flesta av de här rapporterna är alltså inte författade av oss 3 redaktörer. Även om Birgitta, Margareta och jag tillsammans står för nära en tredjedel av helheten. Utan merparten av rapporterna är ju sammanställda av arkeologer med egen erfarenhet av den aktuella staden, vilket var en mycket viktig poäng när vi skulle hitta en rapportförfattare. Det var alltså inte den på universitetet verksamma forskaren som skulle göra rapporten, utan hellre den lokala arkeologen som var verksam på ett länsmuseum eller i Riksantikvarieämbetets regionala organisation som kunde det här ämnet eller materialet. Så det hände alltså inte särskilt sällan att den här medeltidsstadsrapporten blev den första viktigare publicerade arbetet för vederbörande. Det blev föraktligen totalt sett ett rätt stort antal författare, vilket framgår av den här bilden som kanske kommer där, som har använts även av föregående talare. Jag kunde inte motstå den, jag tycker den är fantastisk. För här kan ni hitta alla, tror jag, nästan alla 34
författarna. De flesta gjorde bara en eller kanske två rapporter. Några gjorde lite fler då, som jag nämnde tidigare. Konsten var nu att få alla att arbeta i samma riktning så att rapporterna skulle bli jämförbara. Det var det som själva poängen med den, om jag så får säga, rätt hårda styrning av vad som ska finnas med i en medeltidstalsrapport. Författarna var i allmänhet rätt unga, det vill säga 30-35 års åldern, även om det fanns några som till exempel Dagmar Selling och Rune Ekre som hade varit med lite längre. I skalan av de här yngre hittade man till exempel en Anders Andrén, närvarande här idag, Lars Ersgård eller Anders Ödman eller Sten Tesch, för att nu nämna några som senare gick vidare mot andra viktiga uppdrag i arkeologins värld. Jag tror att det här också speglar stadsarkeologins snabba utveckling under 70-talet, då de stora stadsgrävningarna ledde in många unga arkeologer på just den banan. I vissa städer, till exempel Lödöse, Kalmar och Visby, fanns ju en lång, väletablerad arkeologisk tradition och ganska lätt att hitta en rapportförfattare. Men på andra orter med inga eller små erfarenheter av arkeologisk undersökning inte fanns någon som var lämplig från början. I det läget fick vi redaktörer ta på oss och göra rapporten. Och det var på så sätt som jag fick bekanta mig med små charmiga orter som Falköping, Jo och Ulricehamn. Det är jag glad för. Hur gjorde vi det här arbetet och vad var det för data som samlades in? Det berördes ju en del av Hasse, så det kanske blir lite repetition. Men det kanske har framgått också. Det viktigaste var ju med hela inventeringen att samla ihop och sammanställa alla upplysningar om arkeologiska fynd och undersökningar som gjorts i stan under årens lopp. I den här inventeringen så samlar man även in uppgifter om ursprunglig topografi och om utschaktning. Och det sista återkommer jag till för att få klart för sig den framtida arkeologisk potential. Det här krävdes naturligtvis rätt olikartade metoder för att få fram alla de här typerna av upplysningarna. Men man började, som i många projekt, på biblioteket här uppe. Med utgångspunkt publicerad stadshistorik. Somliga dessa var ju väldigt givande, författade av disputerade forskare. Och andra kanske lite mer lättsamma, som en hembygdsföreningens ordförande. Men det finns alltid en stadshistorik för alla dessa 70 städer. Inläsningen av det här gav oss ett kunskapsläge. Ibland hittar man uppgifter om arkeologiska undersökningar, men oftast inte. Men man fick en allmän uppfattning om staden och dess utveckling. Därefter var ju en längre sittning, kanske den viktigaste källan, var ju ATA:s samlingar, som ju absolut var den rikaste kunskapskällan. Där hittar man ju som bekant alla utgrävningsrapporter och även andra allhanda uppgifter om lösfynd och tidningsnotiser, klipp, skrivelser till RAE och annat för viktiga bidrag till kunskapsuppbyggnaden. På samma sätt fortsatte man sedan ute i landet, i den aktuella staden, på länsmuseet eller stadsmuseets arkiv. Så syftet var ju liksom en total inventering. Så man kan ju likna metoden vid gräsklipparens. Alla notiser vad gäller arkeologiska undersökningar eller observationer, stora som små, gamla som nya, registrerades i det här skedet. Väl på plats i studieobjektet, alltså staden, kunde man också från den kommunala förvaltningen få fram relevant kartunderlag i skala 1-400 där man ritar in observationerna. Märk väl att det här är ju långt före GIS, så det här gjordes ju med penna på papper. Och i förvaltningen fick man då kartunderlag på provborrningar och annat som man behövde för att få uppgifter om grundtopografin. Men riktigt bekant med sitt studieobjekt blev man ju när man skulle samla in uppgifter om stadens framtida arkeologiska potential. Det gjordes på så sätt att inventeraren gick gata upp och gata ned för att registrera vilka hus som hade källare, vilket ju indirekt ger upplysningar om var kulturlagren är oåterkalleligen är bortschaktade. Det här momentet i inventeringsarbetet var mycket givande, men ledde någon gång också till en viss misstänksamhet från medborgarnas sida, där de såg en främmande person med kartan i hand närgånget snoka runt i kvarteret. För egen del uppskattade jag mycket den här delen av arbetet. Det var ju då man försökte förstå sig på staden och hitta dess själ. Det gjorde jag förutom de här stadsvandringarna och de lokala arkivstudierna också genom att dagligen noga läsa lokaltidningen på stadens centralt belägna konditori. Och i de här små städerna där jag arbetade i Västergötland, där fanns ju fortfarande de här kulturbärande institutionerna fortfarande kvar. Såväl lokaltidningar som konditorier.
Hur presenteras sedan materialet? Några av er har säkert tittat på de här rapporterna, men jag vill ändå lägga lite tid för övriga att gå igenom detta. Så när man väl hade gjort alla inventeringar i fält och arkiv så var det dags. Varje rapport är uppbyggd i princip enligt ett mönster, och då är det med kartor i samma skala alltid, nämligen 1-4000. Den här fasta formen kan ju verka hämmande, men som jag sa, i själva verket är det ju en av projektet medeltidsstadens stora fördelar. Det skapar ju nämligen jämförbarhet på ett sätt som inte tidigare var möjligt. Över hela riket alltså. Man ska ju alltid också kunna i varje rapport kunna hitta uppgifter om äldsta skriftliga omnämnande, äldsta sigill, äldsta karta, uppgifterna om institutioner som marknader, gillen och annat. Allt detta kan man hitta då i den första introducerade delen av varje medeltidsstadsrapport. Den centrala andra delen av rapporten är förstås det stadsarkeologiska registret, där alla observationer, stora som små, redovisas i notis och på en karta i skala 1-4000. Här har vi Skara. Jag vet inte hur mycket ni kan se, men det är en blå grundkarta och så har vi lite röda noteringar och en stor brun i mitten. Det är domkyrkan. Det är ett exempel bland 70 jag kunde välja på. Och sen finns det också ett parallellt register förutom de arkeologiska observationerna som de är i rött, som ni kan se. Också ett parallellt överstående medeltida byggnader, och då är det ju bara domkyrkan i Skara som finns kvar. Men man kan ju här se till exempel murar av några nedlagda sockenkyrkor och franciskanerkonventet längst upp i norr. Och så är det punkter för enskilda observationer och sträckade ytor för hela ytor, som alltså större undersökningar som har gjorts. Det finns också ett system för att kartan uttrycka precisionen på observationen om den är något udda. De här uppgifterna, såväl på kart som register, är ju en förkortad och förminskad version. Så det fullständiga registret är inte publicerat, men det hålls tillgängligt på ATA, hoppas jag. Det kanske jag kan få svar på. I strävan att få en bild av den ursprungliga topografin så tog man även upp ett annat register om provborrningar för form av kulturlager djup. Och det var sådana uppgifter man kunde få från kommunen. Och även det karterades. Jag ska väl bara visa resultatet. Det här är från Falköping. Alltså, med hjälp av de här ekvidistanserna, som då är ett resultat av vad man har fått av provborrningar och andra markundersökningar, så kan man ju se hur staden då har. Runt kyrkan till vänster ligger på en höjd, och sen så är det där torget har varit i en plan yta, och sen stiger det igen. Och det där var inte helt lätt att se förrän man väl var på plats och hade fått de uppgifterna. En tredje karta. Och av alla de som ska finnas alltså i varje rapport av samma typ är den här som redovisar utschaktade områden, alltså resultatet av den här källarinventeringen. Den här kartan kan man ju se som en negation av den arkeologiska potentialen. Den pekar alltså ut de områden som de antikvariska myndigheterna ska hårdbevaka inför kommande exploateringar. Och det här är ju så mycket lättare när man ser det liksom karterat över en helhet, när man ska bedöma värdet av de ytor som är i fråga. Bearbetning och analys. Det här är ju en del av bearbetningen, men jag tänkte lägga lite några ord på den tredje och analyserande delen, precis som Hasse nämnde, av en medeltidsstadsrapport. Det är väl den som jag tror för alla läsare kanske den mest intressanta och läsvärda, för där diskuterar man materialet normalt ifrån fyra olika teman i varje rapport. Det första gäller det stadsarkeologiska läget, alltså en bedömning och utvärdering av det sammanställda arkeologiska materialet. Det andra handlar om stadens topografiska utveckling, alltså försök att rekonstruera ursprunglig topografi och hur stadens bebyggelse har spritts över ytan. Och det tredje temat var ju urbaniseringen, som nog var det viktigaste och för många människor mest intressanta. Alltså när, hur och varför orten utvecklades till en stad. Och den analysen och diskussionen gjordes inom ett visst teoretiskt ramverk med begreppen centralort, tätort, stad, som tidigare hade utvecklats av Hasse och togs in som en utgångspunkt i projektet. Det fjärde och sista temat var framåtblickande. Där presenterades idéer och förslag angående framtida arkeologiska verksamhet i staden, och det är baserat då på såväl inventeringens som analysens resultat.
När sen rapporten väl var tryckt vidtog det mycket viktiga momentet att informera om resultatet. Jag ska inte säga marknadsföra, men informera. De centrala och regionala antikvariska myndigheterna var ju naturligtvis självklara mottagare. Men det på ett sätt viktigaste mottagarna var ju de kommunala förvaltningarna. I synnerhet stadsarkitekter och gatukontor. Möten med dem var mycket intressanta. Och mottagandet varierade, ska jag säga. I somliga kommuner var förvaltningarna entusiastiska över den nya kunskapen om stadens äldsta historia med sådana utrop som "Har vi sånt gammalt här?" Och andra var man mer besvärad av att fornminneslagen med åtföljande kostnader nu skulle komma att drabba och hämma exploatering av stadens kvarter. Det är olika följder. Vilken effekt hade då projektet antikvariskt och vetenskapligt enligt min bedömning? Och då menar jag att det hade en stor betydelse på både de områdena, det antikvariska och vetenskapliga. För å ena sidan kulturminnesvården fick med projektet en ny och uppdaterad kunskap om det arkeologiska läget i alla våra 70 medeltidsstäder. Och framförallt ett verktyg för skyddandet av städernas kulturlager som ju innan dess hade varit en ganska svårdefinierad och svåravgränsad fornlämningstyp. På det vetenskapliga området fick projektet en stor betydelse för diskussionen om den medeltida urbaniseringen, framförallt inom medeltidsarkeologin, som är då fortfarande en ung akademisk disciplin i Lund och under utveckling. Stadsarkeologin och urbaniseringen dominerade ämnesdiskussion under en lång tid framöver och på ett annat sätt än tidigare. Ett skäl till detta tror jag att det var så många medeltidsarkeologer i en yngre generation som var verksamma inom projektet. Det skapade ett nätverk och en gemensam plattform för diskussionen som jag tror var av stor betydelse för framtiden. Hade jag en minut eller? Ja, 5 minuter. 5? Då lugnar jag tempot. Ja. Då kan jag till och med berätta att vi hade ju mellan åren 1980-84 så drev vi projektet också ett tvärvetenskapligt seminarium med medeltidsforskare från olika discipliner. Vi kallade det Omlandsseminariet. Någon kanske kommer ihåg och deltog i detta. Och tanken var ju då att vi skulle lyfta blicken även utanför stadens gränser, som det hade gjorts i Sten Ters rapport om Ystad, och diskutera frågor om staden och interaktionen mellan stad och land. Det här är ju frågor som med tiden och efter det har blivit allt mer aktuella. Nu vet jag inte hur långt vi kom i det där, men det var ju en givande diskussion. Det blev någon liten uppsats i slutrapporten, men inte så mycket som jag tror vi egentligen hade hoppats. Om man nu ska vara självkritisk. Men med tiden har det inom medeltidsarkeologin utvecklats alternativa synsätt. Men jag tror att medeltidsstadens rapporter fortfarande en tid framöver kommer att vara en självklar utgångspunkt som man kan liksom ta spjärn emot för nya studier av våra medeltidsstäder. Och i vissa mindre orter var medeltidsstadens rapport den första och enda studien av stadens äldsta historia. Och på de här platserna blir rapporten absolut ett startskott för en tidigare okänd arkeologisk verksamhet. Det här var min berättelse, men det finns naturligtvis flera och andra perspektiv. Och särskilt ser jag fram att höra vad nästa talare som 40 år senare är verksam inom samma fält har att säga om saken. Varsågod Joakim. Ja. Tack för inbjudan att prata. Till skillnad från föregående talare så fick jag aldrig vara med i det här projektet. Projektet han avslutas innan jag hann påbörja min egen bana. Men jag tycker det är väl lite av ett vittne om projektets betydelse. Att det i mångt och mycket också var startpunkten för även för mig. Och de städer jag har arbetat i har jag lärt känna genom medeltidsstadens publikationer. Så att det känns extra roligt att få fira detta lite grann idag. Jag ska försöka prata om vad som händer idag snarare än eller att jämföra och blicka framåt som sagt. Jag skulle vilja påstå att stadsarkeologin är en del av en mycket föränderlig värld. Och det är naturligtvis så att den stadsarkeologi som bedrivs idag, den bedrivs i mångt och mycket
i en helt annan verklighet än vad medeltidsstaden var. Det här är lite blandad statistik. Den ena längst till vänster här är ett exempel från Uppsala som presenterades 2014, och nyligen så försökte jag också blicka lite ut över vad som har hänt de senaste åren. Och då har jag fått lite hjälp härifrån med att titta på vad som finns registrerat i ASK-systemet, och så har jag sammanställt det i någon slags medeltal. Och vi kan se att idag så har vi ju en situation där det görs i snitt omkring nästan 300 statsarkeologiska undersökningar varje år. Och det här görs ju till en... de allra flesta antalet av de här, det är förstås ganska små undersökningar. Och sen så det som försvårar hela den här statistiska modellen förstås, det är att det görs ett väldigt oregelbundet antal, väldigt oregelbundet stora undersökningar också. Men i snitt så är det idag 27 museer, stiftelser och privata företag som bedriver statsarkeologi. Så det är en väldigt mycket mer fragmenterad bild som man försöker blicka över. Men jag skulle nog säga att den största förändringen det är den professionalisering som har skett av statsarkeologin under de här, jag tror det nämndes, var det 50 år sedan. Men i alla fall de senaste 30 åren som jag har överblickat i lite olika sammanhang, så skulle jag säga att det är en professionalisering som har hänt. Och det är ju inte bara det att vi har fått gula arbetskläder som man kan se på den här bilden. Utan det är ju naturligtvis också digitala verktyg och inte bara de digitala verktygen, utan också nya metoder, nya analysmöjligheter inte minst. Mycket av det här som redan sker i fält. Och naturligtvis att dagens statsarkeologi också är väldigt mycket mer en del av en byggindustri. Med allt vad det innebär med ID06-certifiering och säkra schaktkurser och arbetsskydd och så vidare. Så att vår verklighet har ändrats. Men framförallt den allra största, det är det som en kollega har sagt, det var en övergång från ett vertikalt till ett horisontellt tänkande. Det införandet av den kontextuella metodiken som väl gör att jag skulle vilja påstå att medeltidsstaden var förankrat i en metod, med metodik som vi inte riktigt bedriver på samma sätt idag i fält. Och den stora skillnaden, det ligger på hur vi betraktar det enskilda kulturlagret och det som i mångt och mycket har kallats för en händelsearkeologi. Att idag så fokuserar vi väldigt mycket mer på det enskilda kulturlagret och den enskilda händelsen på ett annat sätt. Det har också gjort att föremålen, även om som Hans nämnde, så förekom det ju åtminstone en fynddel i medeltidsstaden. Men föremålen har fått en helt annan betydelse i dagens arkeologi. Framförallt också att vi vet mer om dem redan i fält. Vi har oftast konservatorer med oss i fält direkt och så vidare. Så vi får information direkt på plats medan utgrävningen pågår och så vidare. Så att föremålen har fått en annan roll som aktiva bärare av informationen. Också då förstås slutprodukten som vi producerar vid våra undersökningar idag är ganska annorlunda än vad den var före medeltidsstaden. Framförallt så har det uppdragsarkeologiska systemet inneburit att idag så finns det medel på ett annat sätt att producera rapporter. Vi har också lärt oss att skriva mer betydligt tillgängliga rapporttitlar och mer aptitliga utsidor. Men framförallt så kommer de ut, de här rapporterna, över de enskilda grävningarna. Men en något mer personlig reflektion då kring medeltidsstaden och vad den innebar. Vi har ju fått höra fler här, men det stora tycker jag det är att man i det projektet lyckades göra städerna jämförbara med varandra.
och att vi har kunnat återskapa urbaniseringsprocessen. För det är ju ett projekt som har handlat om urbaniseringen framförallt. Vi kan se hur städer har kommit till, hur de har vuxit och brett ut sig över detta land. Och framförallt så handlar det ju då om den södra, det står den södra delen av landet. Och inte bara de svenska medeltidsstäderna utan också en hög del av de danska medeltidsstäderna ingår ju genom att projektet handlade om de nutida svenska gränserna. Det innebar också att de finska städerna delvis lämnades utanför. Och även om projektet syftade till att framförallt vara ett antikvariskt verktyg och inte vara ett forskningsinstrument, så möjliggjorde det också forskning som här illustreras av Anders Andréns avhandling och jämförelser mellan de olika länderna i Norden framförallt, som alla fick sina respektive projekt av likartad typ. Den här typen av forskning skulle jag säga har fått en lite mindre framträdande roll i dagens stadsarkeologi. Men den förekommer inte desto mindre. Framförallt har man dragit in nya tidsepoker, både de efterreformatoriska städerna och också centralplatserna, eller vad vi ska kalla den vikingatida urbaniseringen eller så, som har dragits in i den här diskussionen. Och naturligtvis också en stor del av de norrländska städerna, de efter medeltida städerna, har kommit in. Så man skulle kunna se då och nu som en övergång från urbanisering till att istället handla till en diskussion om urbanism och urbanitet. Den kritik som har framförts mot medeltidsstaden-projektet har ju till stor del handlat om att städerna är ganska tomma på människor och på sociala perspektiv, den inre livet i städerna. Och den här kritiken, den kommer ju av en mycket större social vändning inom hela humanioran, men också inom hela arkeologin som har fått många olika uttryck och teorilån, inte minst från sociologin. Men det har lett till en diskussion där vi pratar om urbana och rurala identiteter och etnicitet. Vi har talat om begreppen inte bara om urbaniseringen utan om processen urbanisering, urbanism och urbanitet. Idag så pratar vi väldigt mycket om städer som performativa. Städer är vad städer gör. Och allt oftare så har vi talat om social praxisteori som en förklaring till vad som pågår i städerna. Så idag så har vi, vill jag mena, en ny förståelse av staden som fenomen och livsform. Men det är lite oklart med vilka metoder vi kan och hur vi ska forska om den. Med det sagt så har det börjat komma en hel del publikationer på sista tiden. Vi har bland annat Trondheim, Köpenhamn, Odense och med min egen del Uppsala har diskuterats utifrån mer det här perspektivet av det inre perspektivet av stadslivet, kan man säga. Så det börjar väl formuleras någon slags idé om hur vi ska möta detta. Men för forskningen om städerna eller hur vi ska se på urbaniseringen idag så finns det en del utmaningar. Om vi återvänder lite då till den här statistiken, och statistiken får vi ta med en stor nypa salt, för det är inte en fullständig dokumentation av alla uppdrag, tror jag. Men vi kan se att det inte bara är de större städerna, städer med mer än 100 000 invånare, där vi kan förvänta oss ett större exploateringstryck. Det är inte bara de som får del av stadsarkeologin, utan stadsarkeologin bedrivs i flera städer. Men om vi tittar på fördelningen över landet, och här vill jag sätta en stort frågetecken för Västsverige har sett väldigt mycket arkeologi på sista tiden, så kan vi ändå se att det finns en ojämn fördelning. Intressant nog så är det här ju samma fördelning som på medeltida städerna och så vidare. Så att här spelar väl medeltidsstaden in naturligtvis. Men det är också storstadsregionerna
som drar det stora exploateringstrycket. Men när vi är intresserade av att jämföra alla städer i Sverige så är det här naturligtvis något vi måste ta i beaktande. Henrik pratade om de stadsarkeologiska registren och de har fortsatt att uppdateras på vissa orter men långt ifrån alla. Och en del orter har i senare tid fått nya så kallade stadsgis som är en digital version av medeltidsstaden kan man säga. Och det gjordes nyligen en sammanställning här av Länsstyrelsen i Västra Götalandsregionen som säger att det finns 147 stadslager i Sverige fördelade på 14 län och 59 av dessa har stadsgis. 88 saknar. Och det saknas alltså fler stadsgis än vad det finns medeltidsstadsrapporter kan vi säga. Och naturligtvis så finns också fornregg till det här. Och idag så är det ju möjligt att till dels söka stadsarkeologisk information där. Men det är inte fullt utbyggt och det är svårt att hitta just den här specifika informationen man som stadsarkeolog söker där. Även om vi nu kan hitta de flesta moderna rapporter i alla fall. Här är någonting som medeltidsstaden-projektet i sig självt egentligen inte gjorde. Och det var ju förutsättningarna för att definiera vilka stadslager och hur stadslagen skulle se ut och var de här gränserna skulle göras. De här stadslagen ser lite olika ut och det finns lite olika praxis. Två som jag känner väl, både Enköping och Uppsala. I Enköping så har vi ett större skyddsområde som är skyddat på automatik. Medan i Uppsala så är gränserna satt fortfarande utifrån 1600-talskartan. Och den här kartan till höger som visar staden med stadsjordarna och de medeltida byar som är försvunna som idag ligger under stadsområdet visar ju på stadslagrets begränsade möjligheter att prata om helheten av staden. Och naturligtvis föremålens betydelse. Som jag nämnde tidigare så har det fått en ny och tydligare betydelse. Men det är också den delen av stadsarkeologin som kanske drar några av de absolut högsta kostnaderna. Det handlar ju delvis om att välja vad som ska konserveras och inte. I medeltidsstaden grävningarna så sparade man i betydligt mycket högre grad även organiskt material. Vilket inte görs på samma sätt idag. Och det beror delvis på att museerna idag kanske inte är riktigt lika villiga att ta emot okonserverat material. Och naturligtvis så finns det en utmaning i det uppdragsarkeologiska systemet här. Om vad vi sparar och så vidare på sikt. Men de här utmaningarna till trots så vill jag med den här bilden ändå säga att vi har en otroligt produktiv stadsarkeologi. Det produceras allting från enskilda undersökningsrapporter, från små schaktningsövervakningar till enorma infrastrukturella projekt. Det har kommit ut ett antal avhandlingar och så ett oräkneligt antal populärvetenskapliga skrifter som diskuterar städer och stadsliv på många olika sätt. Så på det stora hela så tycker jag att vi gör ett väldigt bra jobb. Och stadsarkeologin har en självklar roll och plats. Men kanske så har stadsarkeologin blivit lite mer fragmenterad. Och skulle man få önska någonting för framtiden, då skulle det ju vara en ny, kanske inte medeltidsstaden utan ett stadenprojekt. Och ett som handlar om hela Sverige. Och med det så tror jag faktiskt att jag är klar. Jag tänkte avsluta det här blocket om medeltidsstaden med att göra några ganska korta reflektioner med utgångspunkt från medeltidsstaden.
Och just kring kunskapssammanställningar, synteser, men också kring dokumentation och tillgängliggörande av arkeologisk kunskap. Vad krävs för att skapa arkeologisk data av hög kvalitet som sen kan tolkas och sammanställas till kunskap? Och hur kan vi sen se till så att den här kunskapen blir tillgänglig för alla som vill ta del av den? Vad var medeltidsstadsprojektet? Ja, det har ni hört mycket om nu. Det var ju framförallt de här sammanställningarna av den då tillgängliga arkeologiska dokumentationen och olika observationer tillsammans med skriftligt källmaterial. Sammanställningarna, de gavs ut i rapportform och skapade en helt ny kunskapsbas för de medeltida städernas framväxt och gestaltning. Och det är ju en kunskapsbas som än idag, då, nästan 50 år senare, är användbar och utav stort värde. Medeltidsstaden, som inom ramen för sitt projekt både sammanställde dokumentation men också bearbetade och analyserade materialen i flera synteser. Den är inte unik, men den hör ju ändå till ovanligheterna. Och det är någonting som jag kommer att återkomma till. Medeltidsstadens rapporter, de byggde ju som sagt på arkeologisk dokumentation och observationer. För att bli användbar i skapandet av kunskap kring den enskilda platsen, men också kunna vara del av ett större kunskapsbygge, så måste ju dokumentationen hålla en god kvalitet. Den dokumentation från arkeologiska undersökningar som låg till grund för medeltidsstadens rapporter, den såg ju ofta ut så här. Handritade planer av schakten i både plan och profil. Upprättandet av planerna och profilerna innehöll samtidigt ett tolkande moment som parallellt med ritandet dokumenterades i olika skriftliga beskrivningar. Idag så har ju arkeologisk metod utvecklats i samklang med samhällets digitalisering. Och dokumentationen av en arkeologisk undersökning görs ju numera ofta med hjälp av digital inmätning. Det tolkande momentet blir då ofta förpassat till baracken när väl den utskrivna planen har kommit ut ur datorn. Måste det innebära att den digitala inmätningen blir kvalitetsmässigt sämre dokumentation och tolkning? Nej, definitivt inte. Men det är viktigt att dokumentationen inte reduceras till runda ringar och prickar, utan så långt som möjligt faktiskt återger de lämningar som ska dokumenteras. På den här planen så ser ni ett gravfält där den västra delen undersöktes 1992 och den högra 2010. Just i det här fallet så ser ni att det finns stora skillnader i dokumentationen utav de här gravarna. Samtidigt så har den digitala tekniken också skapat helt nya förutsättningar för att återge de arkeologiska lämningarna, som här med hjälp av fotoskanning. Men är detta dokumentation?
i kulturmiljölagens mening att dokumentationen ska ersätta lämningen? Eller är det en illustration? Ja, förhoppningsvis båda delar. När medarbetarna i medeltidsstadsprojektet skulle samla arkeologisk dokumentationsmaterial så gick de, ju som Henrik sa, till ATA. De gick till länsmuseernas arkiv. För där fanns allt material i form av stora A5-planer och profiler. Där låg de arkiverade tillsammans med foton och beskrivningar. Allt material var tillgängligt och möjligt för alla intresserade att ta del av och för vidare forskning. Idag så är den digitala informationen i form av datafiler spridd bland alla de organisationer och företag som genomför arkeologiska undersökningar. Visst innehåller rapporterna planer och profiler, men oftast i bearbetad form. Och dessutom är det först sedan 2013 som rapporterna finns digitalt samlade och tillgängliga i RAS arkivsök. Forskaren eller den allmänt intresserade som vill se originalplanerna, de här digitala inmätningarna, de får alltså vända sig till den undersökande organisationen eller företaget för att få ta del av dem. Och de här organisationerna och företagen, de har ju som sitt uppdrag att genomföra arkeologiska undersökningar, inte att tillgängliggöra dokumentationsmaterial. Behovet av ett gemensamt e-arkiv, det har påtalats ända sedan 1990-talet. Så att inte bara de arkeologiska rapporterna finns tillgängliga utan också själva grundmaterialet. Tyvärr så har ju mycket lite hänt sedan dess. Samtidigt som datafilerna för de programvaror som användes då på 90-talet, de är ju idag i princip oläsbara. Vi har alltså troligtvis förlorat viktig grunddata från en rad undersökningar. Dokumentation som inte går att återskapa. Ett centralt, gemensamt e-arkiv där all arkeologisk grunddokumentation arkiveras och också görs tillgängligt. Det måste tillskapas och det är nu. Sen medeltidsstadens projektet avslutades så har ju den arkeologiska verksamheten fortsatt i de medeltida städerna. Och här ser ni ett urval av rapporter över undersökningar i Helsingborg som har utförts sedan 2013. Mycket nytt material och kunskap har tagits fram. Men för många städer så har det här nya materialet som tillkommit efter medeltidsstadens rapporter inte sammanställts. Varför? Jo, som ni vet, merparten av den arkeologi som görs är uppdragsarkeologi. Där en företagare eller en byggherre betalar för den arkeologi som behöver genomföras inför att man gör själva byggnationen. Dokumentation och fynd sammanställs i rapporter. Och i bästa fall så ingår det i länsstyrelsens beställning någon typ av vetenskaplig fördjupning. Någon artikel eller kanske till och med en publikation. Och även om de här artiklarna och publikationerna kan innehålla jämförande studier med andra platser och områden så är det ändå den undersökta platsen som står i fokus. Att inom ramen för kostnaden som åligger byggherren att det också skulle ingå sammanställning av stora geografiska områden eller hela städer, det är att driva deras kostnadsansvar för långt.
Projektet Medeltidsstaden, det finansierades ju bland annat utav Riksbankens jubileumsfond och Statens humanistiska forskningsråd. De tog ju som sagt inte bara fram kunskapssammanställningar över de här olika städerna, utan gjorde ett antal mer syntetiserande rapporter. Projektet är inte unikt, men stora kunskapssammanställningar och synteser, det hör ändå till ovanligheterna inom svensk arkeologi. Så vad göra? För behovet utav kunskapssammanställningar och synteser, det är stort. Varje arkeologisk undersökning ger ny spännande kunskap om platsen. Men ändå kunskapsmässigt bara små pusselbitar som kräver att någon lägger ihop dem alla för att kunna se en hel bild. Att hitta vägar som gör det möjligt att kontinuerligt och systematiskt sammanställa och analysera allt det material som tas fram inom ramen för uppdragsarkeologi, det är mycket angeläget. För att summera, utmaningar inför framtiden. Finansieringen. Låt oss hoppas att framgent vi kommer se många projekt som får samma betydelse för kunskapen om det förflutna som medeltidsstadens projekt. Men då måste finansieringsfrågan lösas. Arkivering och tillgängliggörande. När väl pengarna finns så måste det arkeologiska dokumentationsmaterialet finnas arkiverat och tillgängligt så att det är möjligt att sammanställa och syntetisera och skapa nya kunskapsbaser. Och slutligen så måste ju dokumentationen som görs vid arkeologiska undersökningar vara av god kvalitet så att den är möjlig att förstå och att återanvända. Tack för mig. Här kommer nu jag i efterskott. Jag var sjuk när det hela gick av stapeln och därför står jag i ett helt annat rum. Jag kommer före dem in på rätt ställe, men jag står i ett annat rum. Ni känner inte igen er, jag har ingen publik utan jag pratar rakt in till kameran och därför blir det lite annorlunda. Jag står i rummet Erik Wigreus och det kan ju kännas ganska bra. Inte i den här aulan där ni andra var. Ja, i det här programmet så står det egentligen, hur började det? Och det var den bollen jag fick av Eva och Marika när det här digitaliseringsprojektet om kulturmiljövården nu kommit i mål. Och det kändes lockande att lyfta fram den här arkivskatten mera i ljuset. Och för mig gick då tankarna tillbaka till min dag ett, min första dag på Riksantikvarieämbetet, den 1 juli 1976. Jag började då på något som kallas för verksledningssekretariatet. Och var kom jag ifrån? Och varför? Och vad var så märkvärdigt med den dagen? Ja, jag var arkitekt. Jag hade forskat på Statens institut för byggnadsforskning och jobbat med byggnadsvårdsfrågor. Jag hade bland annat svarat för ett informationsblad som trycktes i en jätteupplaga och riktades till allmänheten om hur man bäst vårdar gamla hus. Vi hade Henrik Kjellberg och Axel Unnebäck i den rådgivande expertgruppen till det här projektet. Och när då institutet föll offer för den första utflyttningsvågen av statliga verk så räddades jag innan flytten kvar i Stockholm av den tidens omplaceringsmyndighet, som tar man inte idag, som från den 1 juli placerade mig på Riksantikvarieämbetet för att där som jag trodde fortsätta att jobba med byggfrågor. Men jag blev under våren inkallad till Roland Paulsson som frågade om jag kunde tänka mig att istället jobba med verksledningen. Jag gissar att det här med infobladet hade någonting med det att göra. Och det lät ju så kul, så jag sa förstås ja. Vi hade inte en aning om vad det här skulle innebära och inte om det här gamla ämbetet särskilt mycket heller. Jag blev min första dag mottagen av min chef Christian Leine som visade i mitt rum. Jag satt på vinden och sa att han var på väg till direktion. Det var något som jag inte hade en aning om vad det var för någonting. Och så bad han mig fundera på två frågor tills han kom tillbaka. Om några timmar. Dels något sorts periodiskt infoblad som skulle gå ut till det han kallade för sektorn, det vill säga alla som höll på med det här i landet. Och sen någonting om vårt internationella arbete, vad skulle vi satsa på? Och jag pulade på med två förslag tills han kom tillbaka.
Och här och nu så handlar det ju om kulturmiljövård. Och det internationella, det fick jag väldigt mycket uppgifter på så småningom, men det släpper vi. Men när han kom så hade jag då tänkt på det här och gjort en första skiss. Och den nappade han på direkt och tog med sig till verksledningen som inte vilade på hanen, utan satt en Anna Knatingus som informationsansvarig på spåret. Snabba puckar. Jag kände mig alldeles vimmelkantig av beslutsfriheten, den positiva viljan och effektiviteten i att få något gjort. Vilken märkvärdig ställe jag hade kommit till. Vad var det då som föranledde allt det här och varför just nu, denna min första dag på denna ärevördiga plats? Ja, jag hade råkat börja min anställning samma dag som en ny total omläggning av kulturminnesvårdens organisation och arbetsformer trädde i kraft. Den omfattande utredningen MUS-65, som nu var framme vid ett förverkligande. Vad handlade då det om? Ja, för en möjligen undrande allmänhet så presenterades det hela i en liten synes oförarglig broschyr så här. Och på det första uppslaget kunde man förstås förstå att kulturmiljöfrågorna nu skulle lyftas upp i samhällets planeringsfinrum på länsstyrelsen. Men att länsmuseerna liksom ämbetet också skulle ha viktiga roller att spela. Den här reformen i stora drag, vad gick den ut på? Man beskrev här i den här broschyren de olika institutionernas uppgifter. Och kanske ännu viktigare, vart och till vem alla de här institutionerna skulle vända sig med sina frågor om enskilda människorna. Ja, vad handlar det om? Det var två parallella aktörer på länsplanet. En länsantikvarie och en landsantikvarie. Och det var en strid om titeln. Vad var det här för någonting? En landsantikvarie. Och på en sida från början, för att göra skillnaden, så om det skulle vara en museidirektör och en landsantikvarie, då gick ju sektorn i taket. Museidirektör. Här handlade det om att man var antikvarie, man var läns- eller landsantikvarie. Och så blev det. Men det var ju svårt för folk att fatta, det är ju fortfarande. Något som heter Anslagstavlan på tv började då med att göra någon sorts film. Jag minns den knappast, men det var två konstiga gubbar som var klädda i likadana kläder och sparkade av sig sina skor och bytte fram och tillbaka. Och så skulle man då förklara för den där stackars allmänheten att de här var två stycken antikvarier, en valens och en valans. Och i realiteten hade de helt olika roller, men de var sams. Ja. Länsantikvarien skulle bli statlig tjänsteman och behövde utbildning för vad det innebar att vara en del av en regional myndighet. Det var ju bara ämbetet som hade statliga uppgifter hittills. Länsstyrelsen var alltså dåtidens framtidsmyndighet. Det hade ansvar för regional planering och utveckling. Det var de som var framtiden för regionen. Vi skulle då plötsligt få möjlighet att ta upp kampen med miljöfrågorna med naturvården som hade börjat växa sig stor. Och ämbetet och kulturminnesvården låg i bakvattnet. Och de var ju ordentligt bofasta på länsstyrelsen, så det gällde ju att vi kom igång där. Dessutom så skulle de här nya länsantikvarierna, och det var viktigt, de skulle vara beslutsfattare när det gällde vår lagstiftning, fornminneslagen, byggnadsminneslagen och också begravningsplatser och gravar. Vad skulle landsantikvarien göra då? Ja, det stod lite svepande i det här att han skulle svara för samlingar, kunskapsuppbyggnad, information och levandegörande. Vilket var en term som användes kontinuerligt hela tiden och var ganska knepig egentligen. Och vad skulle ämbetet göra? Vi skulle släppa alla våra beslutsfunktioner och så skulle vi istället bli vägledande och utvärderande. Tacka för att det här krävde både inträning och psykologisk hantering. Det var inte så lätt att tänka sig in i. Ja, så skulle då det första numret av det här komma ut. Och här, det första numret, 176. En liten skrift med Roland Paulsson som med en gräsklippare på Uppsala högar markerar nya tider. Här händer det någonting. Och det var naturligtvis någonting som fick väldigt mycket effekt överallt. Kan man göra på det där viset? Och Roland var ju faktiskt en oerhört spännande person på det. Han kom någon annanstans ifrån. Han hade helt andra vyer, men han var också full av humor. Och han var en bra förhandlare och diplomat. Och på det här sättet så började han med ett öppet brev till länsmuseernas huvudmän. Det var ju de som gällde få med sig på det här. Där han pekade på att det var väldigt viktigt med fortsatt samråd och vikten av att museernas fortsatt aktiva deltagande. De kunde ju tänka att de var helt akterseglade. Och sen gick man också igenom riksdagens beslut, punkt för punkt. Det var ju jätteviktigt, vad var grunden för det här? Och man presenterade den nya lagstiftningen. Och sen presenterade man det som också var en spännande nyhet. Man hade fått den gamla ministern Ragnar Edenman att ta på sig en utredning om pengar till byggnadsvård, vilket ju var viktigt. Och
sen det sista i det här informationsbladet, som man vill få kalla det för, var att vi ska ha en höstkonferens där alla är med. Ja, så här gällde det ju att bygga förtroendefulla nätverk och också utbilda alla i de här nya rollerna. Och då var den här kulturmiljövård en hörnsten i det arbetet. Men man hade fler verktyg i den här verktygslådan. Vi hade en 3-veckors kurs för alla chefstjänstemän. Och det var för mig en fantastisk inledning. Jag var då kursmamma på den här och skötte om det här. Alla träffades på en gång tillsammans med alla möjliga länsstyrelserepresentanter. Sen hade vi en höstkonferens. Vi åkte ut till länen och hälsade på. Överhuvudtaget handlade det om att få med oss alla, känna att vi är ett gemensamt. Och här och nu handlar det bara om tidningen som vi ska prata om idag. Och vad tog vi då upp? Och därför så slutade jag med det här allmänna pratandet. Men vad tog vi upp och hur arbetade vi? Och vad var det för en infosatsning? Ja, man måste förstås ha en redaktion först av allt. Och ansvarig utgivare var förstås Riksantikvarien. Och man hade en informationsavdelning som höll ihop det hela. Staben skulle vara representerad och en representant för varje fackavdelning. Så man hade liksom hela ämbetet med sig i det här arbetet. Jag kommer att sitta med för stabens räkning i 4 år, så jag känner mig väldigt mycket som grundmamma till den här från början. Och i det första numret så var det ju, som jag visat, en ren Riksantikvarieämbetet-produkt. Men linjen var redan då klar. Det ska bli någonting som vi alla använder. Någonting som vi både läser och medarbetar i. Och redan i nummer 2 så fanns det en landsantikvarie med som presenterade sitt län. Och det var Dalarna som började. Och sen blev det så. Nummer efter nummer så fick länsmuseerna sina egna nummer där de kunde beskriva sin verksamhet och vilka de jobbade och så vidare. Så på det sättet så fick man alla dem med. Och länsantikvarierna, de var ju ensamma, en enda på sin länsstyrelse. Och de blev successivt tillsatta en och en och en. Och de presenterades då vart efter som de blev länsantikvarier. Många av dem hade ju varit landsantikvarier förut. De var ju välkända i sektorn. Så det var inte så att man inte visste vilka de var. Men där var de och de kunde på något sätt säga någonting om sin roll. Men inte förrän i nästa nummer, så 3 år senare, 379, kommer en text där länsstyrelserna själva är med. Och då är det Sven Norén som är länsantikvarie i Östergötland som kommer in med ett ganska diskuterande inlägg som fick Margareta Björnstad, överantikvarien, att omedelbart i nästa nummer svara. Och då var vi igång i en ny sorts sätt att tänka. Man kunde hitta en bollande forum, en diskussionsforum, som också den här nya tidningen skulle kunna användas till. Ja, så är man då inne i det här svåra som jag har försökt beskriva. Vi hade en sektor. En sektor som såg ut så här. Och vad är det? Det är en gammal skiss, ni ser, av arkitekt. Det är textat på det där sättet som arkitekter gör. Som försökte beskriva att överst hade vi 2 stycken departement på den departementala nivån. Och det var kommundepartementet och utbildningsdepartementet som hade hand om våra frågor. På utbildningsdepartementet, det fanns inget kulturdepartement då. Där låg de 2 centrala myndigheterna, Riksantikvarieämbetet och Statens kulturråd. Och vi skulle tillsammans sköta hela den här kakan. Det vill säga, ämbetet hade hand om kulturmiljövården, minnesvården som det fortfarande hette, och kulturrådet hade hand om museiverksamhet och en massa andra kultur. Och de hade pengar för det och kunde dela ut pengar. Och vi fick en liten peng som vi skulle se till att kunna ge länsmuseerna för att de skulle vara det här navet innan vi nu kommer till den regionala nivån. Där finns en länsstyrelse och ett länsmuseum. Och länsmuseet ska, som ni ser, det ligger och vajar. Det har på den här tiden varit startat av många fornminnesföreningar. Det var fornminnesföreningar, det var kommuner, det var landsting. Ägarbilden var väldigt differentierad. Och de var ganska tveksamma till allt det här nya. De hade ju varit ensamma på plan förut. Det gällde att få dem med sig. Och nu skulle de dessutom serva länsstyrelsen. Och det var ju också en fråga om hur mycket då och hur mycket pengar får vi för det. Och vad ska vi egentligen göra? Det här diskuterades under hela min tid på ämbetet i olika frågor. Det är en stor, svår fråga. Jag kan inte tänka mig att den är löst ännu. Jag tror att det fortfarande kan finnas många sådana här gemensamma frågor som man fortfarande lite grann har svår uppfattning om. Vem ska göra vad? Ja. Nästa infosatsning efter det här, när vi då hade pratat om oss själva, det vill säga att om vi började ju hövligt nog med länsmuseerna och länsstyrelserna, så sa vi våra nordiska grannländer. Det blev nästa fråga och det första var då i Finland. Det var nummer 2, 78. Och så småningom, först 5, 79,
Vi var så tillbakadragna och hövliga av oss. Då presenterade vi oss själva, byrå för byrå, sakta, nummer för nummer. Så att man också skulle vara klar över hur den här institutionen såg ut och vad vi hade att göra. Men så kom vi till 480. Plötsligt, agitation. Det är ett fantastiskt nummer. Hela framsidan ser ut som en pamflett. Och det är Roland Paulsson som vänder sig direkt till riksdagens ledamöter med brev som han undertecknar Eder tillgivne Roland Paulsson. Och det handlade om pengar till byggnadsvård. Det var ju det vi behövde. Ja, och så rullar det här innehållet hela tiden fram, knutet till vad som hände i vår sektor. Riksdagsbeslut, motioner förstås, när det gällde vår roll, våra verktyg och våra pengar. Men också förstås presentation av tillståndsärenden, planfrågor som var märkvärdiga, som kunde ge vägledning i tillämpningen och förordningar som rörde vårt område. Det handlade hela tiden om att göra sig beredd att agera. Och framförallt det här att hela tiden ha en väldigt klar uppfattning om vad tycker politikerna och hur kan vi få dem in på vår bana. Riksdagsbeslut, motioner, förstås när det gäller vår roll och också våra verktyg och våra pengar. Men också presentation av beslut i tillståndsärenden och planfrågor som kunde ge vägledning om tillämpningen av de lagar och förordningar som rörde vårt område. Det var alltså hela tiden en informationskanal, men den jobbade mycket med det här att hålla alla uppdaterade på att politik är viktigt. Vad som händer i riksdagen är en del för vad vi kan få för underlag, för vad vi har för pengar. Men med tiden så blev det också fokus förstås. Hela tiden var det förstås under den här tiden fokus på oss som personer som lära känna varandra. Och när det skedde något nytt på någon post, det var en viktig del av det här att säga så här, vem sitter var, vem gör var. Alla hade ju bytt platser på olika håll och kanter. Och den riktigt stora förändringen kom ju i 87. 487. Där står Roland Paulsson och Margareta Björnstad och framför ämbetet. De står i en riksgrop eller någonting sånt. Och här kommer alltså Roland och går Roland och här kommer Margareta. Här är alltså fortfarande fokus på personer och vilka som gör vad i sektorn. Ja, så småningom, 89, så är det, efter 14 år så börjar man med en ny layout i 189 här. Nytt namn, kulturmiljövård. Mellanstort format, alltså den är lite sådär, snyggare så. Mellanstort format och nu med temanummer. Ja, från att ha varit någon enkel information för ämbetet, länsmuseerna och länsstyrelsen kom det nu till 6000 exemplar till kommuner, centrala verk, universitet och bibliotek. Inte bara information för invigda utan fördjupad info om mål, medel, resultat, spegla aktuell diskussion, viktigt innehåll från objekt till miljö. Och det här var också en viktig fråga. Miljö, kulturmiljö, det nya namnet och hela ansvarsområdet. Ja, sen så kommer vi till ett innehållsriktnummer med förföriskt omslag, det som heter 592. Och det är faktiskt egentligen en innehållsförteckning som innehåller väldigt mycket. Det börjar med någonting som heter treårsplanering med FAF. Det var något jättekonstigt som vi skulle börja med, budgetplanering. Vi var väldigt vi var okunniga på området och vi jobbade som 17 med detta. Det var jättebesvärligt. Vi skulle, den här nya treårsplaneringen skulle vi göra. Fastighetsförvaltningen, Statens fastighetsverk kom till. Bostadsmarknaden förändras. Det skulle inte vara några lån till bostäder längre. Alltså tilläggslånen, vår räddning när det gällde alla hus i alla städer, skulle försvinna. Men lånemedel skulle bli bidragsmedel. Och då fick jag ett spännande uppdrag. Jag blev enmansutredare för att göra en utredning om hur skulle vi kunna fånga in de där pengarna från bostadsområdet till kulturmiljövården. Och jag hade ett jättebra sekretariat, Maria Malmlöf som var sekreterare, Keith Vikander satt på departementet och höll ställningarna. Vi hade också personer både på bostadsdepartementet och i fastighetssektorn som hjälpte oss att tänka. Och vi fick fram ett utredning och den gick igenom. 170 miljoner fick vi. Det var faktiskt ganska maffigt det där året och det stod om i det här numret. Men så ser jag fram den här innehållsförteckningen igen för att det visar vad mycket som hände det här året. Kulturmiljövårdsanslaget, det decentraliserade till länsstyrelserna. Det var en jättegrej. Det hade legat på ämbetet. Vi satt och petade ut precis vem som skulle ha vad.
tredje spåret som var så stor diskussion om kring Gamla stan. Getingmidjan skulle vara kvar. Vi hade försökt jobba för att man skulle ha en undergång under vattnet så man skulle bli av med det här spåret. Ja, och trots medeltidsstaden som Hasse har pratat om här, att de hade så fina underlag, så blev det ändå för mycket frikostiga tillståndsrådgivningar. Dokomomo, en helt ny förening som sysslar med funktionalismens byggnader, lyftes fram. Och det var ett matriknummer där så gott som varje artikel skulle platsa i en arkivsökning över vad som hände i början på 90-talet. Jag tycker att det här är någonting ganska spännande faktiskt. Ja, vad händer sen då? I oktober 93 så är det dags för RR-skift igen. En riksantikvarie från utifrån landet. Inte från ämbetet, en landsantikvarie. Erik Wegreus. Skiftet markeras först direkt efter utnämnandet i notis i 493. Ni ser en hel sida här. Och sen i nästa nummer, 593, så följdes det upp. Men då lät man honom sitta och prata om oss. Och samtidigt alla de andra nordiska riksantikvarierna runt om. Så man fick en del av hur ser vi ut, hur ser vår nya riksantikvarie ut, vilka sitter i andra länder. Och på det sättet så fick han ju en väldigt bra start. Det var en bladvändare för alla oss som var med när Erik kom. Omorganisation av ämbetet. Ny inriktning som föranledde mycket gnissel och gny. Och tyvärr också krypskytte från gamla riksantikvarier. Här stadfästes begreppet kulturarv som vi inte hade använt förut. Och som sen i kulturutredningen, där jag fick vara sekreterare, lyckades få in det som ett huvudområde. Och sen dess har det fått fäste. Nu talar vi om kulturarv. Det var inte riktigt gångbart då, men det var Erik som förde in det. En bit in på det nya seklet är det dags för RR-byte igen. Byte av riksantikvarie igen, ska jag säga. Ja, i nummer 1, 2002-2003, får en ny riksantikvarie nu vare sig notis eller speciell presentation. I ett nummer om byggnadsvård är istället en intervju kring byggnadsvård anonymt betitlad Kunskap, tydlighet, bredd. Den presentation som Inger får. Ännu en glidning i vad som är primärt i rollen som riksantikvarie. Eller är det rollen som riksantikvarie eller kulturmiljöområdet? Betoningen på innehåll, inte just personen. Och därefter blir de allt anonymare, mer som ämbetsmän i gemen. Och om man då ett ögonblick skulle lämna innehållet och titta på formen, hur de presenteras, så kan man ju då säga att vi började med den här lilla formen, ettan, som var i det här formatet. Sen kommer ett mellanformat. Det här är 14 år. Det här var väl 6 år. Sen slår man på stort och då ska man bli så här bamsig. Så. Och det håller inte så länge. Och så småningom så känner man att vi kan inte ge ut så många nummer. Det blir bara 2 nummer om året. Och så kryper man tillbaka till mellannivån igen. Och där håller man sig. Ja, sista numret. Det sista. 1-2000. Det när man ser en liten häst som står med en bensinmack. Är det en nostalgi eller är det verkligen en tidningsrubrik eller en tidningssida som vittnar om ett nytt sekel? Jag undrar, vad är det för bildval vi gör? Ja, 2004 är det sista numret. Det är en väldigt underlig omslag, någon sorts maskin som är där. Vad säger det omslaget om framtiden? Och vad har hänt sedan dess i nätverks- och infoutvecklingen inom våran kår? Ja, det är spännande att gräva. Så mycket som var viktigt då. Och vad har det för relevans nu? Jag tror att det är jätteviktigt att hålla alla dessa trådar levande så att man kan se sin roll i dagens samhälle i relation till hur rollerna har förändrats och vad det har lett till. Jag skulle vilja se en obligatorisk utbildningsserie för alla inom vårt skrå. Var står vi nu? Hur kom vi hit? Vad har vi för ansvar framåt? Ja, men vad roligt att få vara här och få ännu mer tid att prata på. Någon som sa här att jag hade talets gåva. Vi får väl hoppas på det då. Och jag känner ju ganska många av er, men naturligtvis inte alla. Det är nya ansikten också, vilket är jätteroligt. Hur som helst så har jag väl tillbringat kanske veckor, månader i den här lokalen sammanlagt. Jag har jobbat åt Riksantikvarieämbetet säkert 25 år och 32 år minst i staten.
innan jag till slut flyttade till Örebro där jag är landsantikvarie och länsmuseichef sedan 2015. Vilket är väldigt roligt att få titta på världen från provinserna. Så att när jag fick den här förfrågan så tänkte jag, men vad kan jag säga om det här? Men så tänkte jag, man får ta alla tillfällen som ges att få komma in i liksom finrummet i staten igen. Så tack för detta. Förtroende. Och ja, det kanske är lite kryptisk rubrik. Men jag hoppas kunna knyta ihop säcken så småningom. Och det är en dubbeltydig rubrik. Den handlar ju både om tidskriften och om syftet med kulturmiljövård, har jag tänkt mig. Kulturmiljövård och kulturmiljö, ska man säga. Och det ligger nog också en kritik i det här valet. En kritik mot hur vi idag kommunicerar och mäter konsekvenserna av detta. Och jag tänker avsluta med att prata lite om the media is the message. Och om det fortfarande gäller, vad säger då dagens sätt att kommunicera? Vad var det som gick förlorat när en tidskrift som kulturmiljövård lades ner? Och hur kan det eventuellt ha påverkat kulturmiljövårdens allmänna utveckling? Till exempel en sån fråga som vi diskuterade föregående timme. Varför har vi inga synteser? Fast vi vet så förtvivlat väl att vi skulle behöva det för att komma vidare. Ja. Och då får man väl... Nu är jag Kristina lite grann, får ni tänka att jag fyller i här då. Att det var faktiskt en tidskrift i takt med samhället. Och det var därför som den då bytte namn till kulturmiljövård 1989. Och sen följaktligen så lades det ner när digitaliseringen på allvar började dra igång då, från, kan man säga, 2005. Och Margareta Björnstad, som ju har skrivit oerhört mycket i den här tidskriften. Jag räknar, tror att det är 40-tal artiklar. Och Kristina, som jag då som skulle ha varit här, jag tror hon hade skrivit ett 20-tal artiklar i den här, så att det är naturligtvis väldigt kvalificerad person att prata om det här. Men det här blir en del av underlätta samhällsbyggandet, stå för en historisk dimension i det ständigt pågående samhällsbygget. Och jag ska försöka prata om det här då utifrån tre slingrigt sammanflätande ingångar som jag ska växla mellan. Och tappar ni tråden, eller tycker att jag tappar tråden, så får ni vifta så här. Nu hänger vi inte med längre. Men det är ju då om tidskriften, mediet som verktyg och som källmaterial, om kulturmiljö och samhällsförändring och vad gör historia och kulturarv med oss. Och jag är då väldigt inspirerad, för tillfället i alla fall, av en tysk sociolog som heter Hartmut Rosa. Ni som följer med i dagspressen, svenskan, eller läser kulturartiklar vet att han väldigt ofta refereras i dagsläget. Och han skriver ju då i Marx, Webers, Durkheims, Arendts och Habermas efterföljd. Och han säger till exempel det här då, att moderniteten har varit en erfarenhet av historiens, samhällets, kulturens, livets och till och med själva tidens dynamisering och acceleration. Och hans, kan man säga, då bidrag till den här sen 150-175, snart 200 år pågående diskussionen handlar just om det här med acceleration. Att det går allt snabbare och snabbare med allting. Och det får konsekvenser för oss som individer och för våra samhällen. Och ja, då kan tänka mig någon så här vän av ordning, men vad har det med oss att göra? Jo, vi är ju en del av det här moderna projektet. Allt det vi har jobbat med. Och det museum som jag är chef för idag
grundades, kan man säga, 1856. Det är en förening då som Nils Gabriel Djurklo drog igång. Och det är ingen slump heller då att Ola Jensen som sitter här framme, han och jag för ett tiotal år sedan skrev ju ett remissvar på när man skulle se över då andra kapitlet och man hade förslag på hur det skulle förändras och man hade satt upp en gräns på 1750. Som ni vet så är det inte 1750 utan 1850 som gäller. Och det är naturligtvis därför att det är vid den här tidpunkten, mitten på 1800-talet, som Sverige då har passerat det här vägskälet över in i moderniteten. Så vi är ett inslag i det moderna paketet. Och om ni är intresserade av det här så kan jag säga att åk till Örebro, titta på vår utställning Möjligheterna spegel sinnenas begär på Örebro slott, som handlar om den här tiden. Och det kommer också en bok som den är på trycket. En riktig coffee table book har vi gjort den här gången. Den är blank och det är jättemycket färg och den är jättetjock och fint papper och sådär. Så det ska bli roligt att få göra något sånt en gång i livet innan man går i pension. Ja, vad är då ett annat sån här begrepp som Rosa pratar om som jag tycker är väldigt intressant och som knyter an till intressen som jag har haft genom större delen av min karriär. Det är resonans. Och det handlar då om anrop, om gensvar och om en form av transformation. Och det handlar om det oförfogbara, det vi inte kan råda om eller råda över. Och det är väldigt knepigt i moderniteten, för vad är modernitetens löfte egentligen? Jo, men det är ju att vi ska kunna råda över allting. Och råder vi över någonting, men då kan vi inte få resonansen. Så här är det liksom någon slags två krafter som krockar med varandra. Man kan tänka lite så här, enkelt exempel. Men en katt, man kan inte tvinga en katt att spinna och gossa med den. Det går liksom inte. Så vill man ha resonans så måste man komma i kontakt med det här oförfogbara. Och han skriver också ganska mycket om historia. Som någonting som ger subjektet möjlighet till kontakt med något som överskrider är större än den egna existensen. Och det här är ju ingenting vi har sysslat jättemycket med inom kulturmiljövården. Jag letade, jag har ju gått igenom alla artiklar, skummat tidningen i somras när jag fick det här uppdraget då. Och hade lite tid innan alla kom tillbaka från semestrarna. Men jag hittade i alla fall ett citat av Hans Furuhagen. Och han har skrivit det här i Sveriges nationalatlas om kulturminnen och kulturmiljövård. Men man citerar alltså i tidskriften. Och då står det så här. Kulturmiljövården är ett sätt att uttrycka respekt för kontinuiteten i vår civilisation. En attityd av besinning inför människans möte med historien. En stilla, pålande kunskapskälla mitt i det brusande informationsflödet i massmediernas tidevarv. Kanske en hälsobrunn. Det här skrev han 1995. Eller evident någonstans där i alla fall. Det var i alla fall i den tidskriften 1995:3 som det här sades. Ja. Tillbaka till tidskriften. Och det är väl här vi kan göra en liten utvikning, faktiskt. Bli lite mer konkreta och höra vad ni har för några minnen, kanske. För jag gjorde så här, jag tyckte det var så himlans kul. Walk down memory lane, sa Henrik. Det var ju verkligen att göra det här, även om jag inte började 76 då. Utan jag tror jag hade min första anställning 1982. Men det är egentligen allt mellan en detalj som taktegel till jätteprojekt. Det är lokalhistoria och det är internationella perspektiv. Det är praktik och det är perspektiv och det är lagar och metoder etc. Och
alla de här sakerna. Jag bara skrev så här, ni vet, och så försökte jag börja sortera det lite enkelt. Det var liksom alla ämnen som man täckte in i den här tidningen. Och jag tänker, det måste ju finnas några här som har skrivit någonting. Hans Andersson, du har väl skrivit i KMVT-tidskriften? Ja. Kommer du ihåg vad det var, när det var? Nej. Medeltidsstaden, så det var ett av de ämnena jag skrev. Ja, det är jag övertygad om. Och jag vet, jag har något exempel sen där du har skrivit faktiskt. Henrik, kanske? Jag vet, kanske inte minns, men du och jag har skrivit en artikel ihop. Ja, vi kommer till den sen. Måste ju bara kolla så där att ni kommer ihåg. Hjärt. Ja, jag har ett bild i det. Ja, och... Jag skrev förstås om Lapphyttan 1982 och sen skrev jag om kvinnliga gruvarbetare och lyfte perspektivet av kvinnornas försvinnande i kulturmiljövården omkring 1990. Ja, och jag kommer att komma tillbaka till det numret också, faktiskt. Någon mer? Carolina? Anders? Ja, det var ju så att några faktiskt utav er missade det här tåget. Det är väl en sak att hålla i minnet som vi kan prata lite mer om på slutet då. Men som man säger då, att det här, det är en fantastisk bredd som man ser i det här materialet. Och om ingen vill lägga till någonting så fortsätter jag. Så här skrev Roland Paulsson 1976 då. Och med anledning av den här omorganisationen när sådana som jag, landsantikvarierna då, på sätt och vis ersattes av länsantikvarierna då. Och sen så var det ju väldigt mycket bråk mellan läns- och landsantikvarierna i decennier. Men nu tror jag att det är ingen som bryr sig längre. Eller kanske, i alla fall inte jag på det sättet. Och här var ju tanken då, det skulle vara information av officiell karaktär. Man skulle vara nyhetsförmedlare. Man skulle ta upp aktuella frågeställningar och utställningar. Det skulle vara information om utbildning och tjänstetillsättningar. Det fanns en redaktionskommitté vid Riksantikvarieämbetet. Jag tror att Kristina ingick i den från början. Och man hade då ledamöter från länsmuseerna och de här nya länsantikvarierna. Och man ville verkligen att alla skulle hjälpa till. Och det är ju också Roland som syns på första numret då. Tillsammans med Uppsala höga. Jag tror ni visade en bild av första numret tidigare. Och 89 då så bytte tidskriften namn. Och då skrev Margareta en massa saker om varför man gjorde det. Och jag tycker det är väldigt intressant. Den här liksom en känsla av att jäklar, vad bra vi har varit, vad bra det har gått, som hon drivs av. Nya läsare, utvecklingen, ansvaret har spritts, vi har mött ett ökat intresse, innehållet i det arbetet har breddats. Ja, alltså fördjupad information då har givits om mål, medel och resultat. Och i någon mån då speglat diskussionen inom professionen då. Ja, kulturminnesvården och verksamhetsområdet har vuxit då. Det är ombyggnad, utbyggnad, effekterna av jordbrukspolitiken eller energiförsörjningen då. Och att det finns starka politiska markeringar då av kulturmiljöns betydelse av en historisk dimension är det ständigt pågående samhällsbygget, som jag sa förut då.
Och hon ser ju som att det här är ett ämne i brytningsfältet mellan kulturpolitik och miljöpolitik. Och där hon ville positionera Riksantikvarieämbetet. På gott och på ont kan man ju kanske säga så här i efterskott. Och om jag sa att Kristina von Arbin skrev kanske 20-tal artiklar, så skrev då Margareta 40 inlägg under den här tiden. Och det är inte konstigt att hon uppfattades då som verkligen en drivande kraft, att det fanns någon som symboliserade Riksantikvarieämbetet och kulturmiljövården genom det hon skrev. Att hon syntes, hon tog debatt, hon tog och förklarade, hon visade vad hon och verket ville. Det tycker jag är intressant att notera. Erik Wegraeus, han skrev 3 inledningar till temanummer. Så han var ju inte alls på samma sätt den här rösten då för Riksantikvarieämbetet i den här tidskriften. Och vad förmedlade då tidskriften? Lyckades ambitionen som Margareta och Roland Paulsson tog fram? Ja, jag skulle vilja säga det faktiskt. Alltså, om man läser tidskriften i alla fall så förmedlar den framtidstro, samverkan, sammanhang, tilltro. Alltså de här mängden av infallsvinklar, de symboliserar ett mångfacetterat men ändå sammanhållet ämne. Och man fick känslan av kulturmiljövård som en yrkes- eller professionskunskap. Alltså känslan av en professionalisering. Och det var ju som sagt företrädare för en mängd olika håll som skrev i den här. Och jag kommer ihåg när den här kom, tidningen. Man var ju så här att läsa och bläddra. Och man sparade på den här numren och hade dem i liksom bokhyllan. Och jag kan kanske känna själv så där från min personliga utveckling. Jag är ju arkeolog, jag jobbade med fornminnesinventering, jag skrev en avhandling i arkeologi, och så var det från det hållet jag kom. Men sen när jag var avdelningschef så skulle jag jobba med hela bredden. Och då ändå ha läst och ha det här med sig, vad det kunde vara för någonting, och kunna gå tillbaka och bläddra i de här, var väldigt viktigt och givande för mig. Ja. Och som sagt, man kan ju säga då att förutom den här antikvariska biten så idag är det ju verkligen ett forskningsmaterial. Det är 1661 fulltexter. Det är tillräckligt många för att göra statistik till exempel. Det är en bra ingång till skrivelser i arkivet, rapporter, utredningar med mera, som man får en överblick över. Man kanske kan leta sig in när man ser den här mängden och kanske... Det som jag ibland har tyckt att forskare som skriver om kulturmiljövården, att man gör det lite lätt för sig. Man gräver sig inte ner i arkiven på det sätt som vissa personer i det här rummet faktiskt har gjort. Vilket jag tycker är väldigt viktigt. Men det kan ge en ingång till det. Och man kan då följa den här utvecklingen med målgrupper, alltså barn och ideella till exempel. Kritikens roll, nya perspektiv. Och hur är det idag? Nu har det gått 2 decennier nästa år sedan den lades ner. Hur är det idag? Ja, vi får ju nyhetsbrev, jättefina nyhetsbrev från Riksantikvarieämbetet till exempel. Det pumpas ut jättemycket relevant info, snabbt och effektivt. Men jag tänker också att det finns en risk för filterbubblor. Målgruppsanpassning etc. som vi gärna pratar om. Och jag tänker att det här, om man tittar på Riksantikvarieämbetets webbplatskarta, vilket jag gjorde, då, det är inte en karta att orientera sig efter. Där finns allt möjligt. Och man har ingen aning om vilket stadium saker och ting är. Det är både gammalt och nytt och avslutat och halvfärdigt och kanske överblivet och ja, så. Och vill jag säga så här, jag ska inte kasta sten i glashus.
För det är naturligtvis så här även där jag jobbar, att vi har likadant. Så det här är ett generellt problem och ingen kritik mot just Riksantikvarieämbetet. Och att det här tidskriftsformatet, det är faktiskt det är både så att säga, publicerade och arkiverade. Eller hur? Det blir liksom... Och plus då de här redaktörerna, de som valde ut, som jobbade med texterna och så vidare. Va? Och det här kan ju naturligtvis då ses i relation till det här som jag började prata om då med Hartmut Rosa. Acceleration, differentiering, rationalisering. Som får konsekvenser som vi kanske måste börja prata mer om. Ja... Men tillbaks lite till 1990-talet faktiskt. När jag tittade i den här så tänkte jag att men, det hände någonting där. Det var liksom en skälvning, en spricka i fasaden som kanske sen slöts igen. Eller man gick vidare och tänkte på något annat sätt. Va? Och Gert nämnde det här temanumret då, Kvinnorna i historien. Jättespännande, annat perspektiv. Henrik var inne på den här KMV-debatten då. Där Hans också hade skrivit här. Relevant kunskap, finns den? Frågetecken. Spännande, måste man ta upp och läsa. Och vi skrev, jag och Henrik bland annat då, om det här med generell licens till metallsökarentusiaster. Som vi inte var särskilt positiva till. Nej, så det lyckades vi stoppa. Och sen ska man ju säga så här att jag och Martin Rundqvist som sitter här i rummet, vi driver numera sedan flera år tillbaka metallsökarevent flera stycken om året. Men under vetenskaplig ledning på platser utvalda av oss för sitt vetenskapliga intresse tillsammans med länsstyrelsen och med finansiering för att ta hand om det som man hittar. Så att samarbete kan vara väldigt fruktbart. Men inte på vilka villkor som helst. Sen kan man tycka olika om det. Men... Och sen så var det här numret då. Landskapets andliga dimension där jag skrev en artikel. Som föregrep det jag sen skrev min avhandling om. Ormalur, aspekter av tillvaro och landskap. Jag kommer ihåg min man, Björn Varenius, han berättade att det var någon kollega som han hade suttit och ätit lunch vid samma bord. Och den här kollegan på Riksantikvarieämbetet hade ju haft, alltså verkligen dissat den här människan som hade skrivit den här artikeln. Och så Björn hade fått säga, ja, det där är ju min fru. Så, men nu är det ju det här mainstream. Men det visar ju bara att liksom, tiderna förändras och sättet att tänka på förändras. Så. Och sen hände det någonting. Nu skulle vi ha två kanaler. Erik Vigreus som kom från museisektorn var väldigt engagerad, vilket ju också var positivt med att nå ut till fler och till allmänheten med vad vi gjorde och vad kulturmiljöarbetet var. Så då blev det två tidskrifter, en som heter Tidevarv som fanns i 6-7 år. Och medan då Tidevarv, eller kulturmiljövård skulle fortsätta utges. Och den här gången så var det redaktören som skrev. Det var inte längre Riksantikvarien som skrev vad som skulle hända. Kan vara något att tänka på. Vem som skriver och varför. För sen hände ju någonting. 2004 så efter nummer ett så lades tidningen ner. Och jag jobbade ju på Riksantikvarieämbetet då. Och var... avdelningschef här, men alltså, jag minns inte varför den lades ner. Alltså, jag tror att det var så här, nej men det fanns inte pengar och nu, vi höll på med Agenda Kulturarv och sen kom ju naturligtvis det här med flytten till Gotland, men det var ju lite senare då, men ja, det kanske var det här med nya kanaler, kanske var den överspelad för traditionell. Kanske var det digitaliseringen, samhällsklimatet, jag vet inte. Även en forskningsuppgift kanske då, ta reda på. Varför gjorde vi det här?
Ja. Så. Tacksamt när någon genast tar bollen där. Vad var tanken? Och då kan man ju tänka på det här med samhällsklimatet. Vad var det som hände i samhället i övrigt? Ja, det var ju ökade krav på effektivitet och mätbarhet som en följd av New Public Management. Professionerna ansågs svårstyrda. Det var ett expertvälde tyckte man och det var fördyrande. Det var ju också en period när liksom det här med resursåtstramningarna verkligen började kicka in. Som jag brukar säga att jag har min tid som chef. Jag blev chef 1998. Jag har inte gjort annat än att sagt upp folk och minskat och sagt upp folk och minskat och sagt upp folk och minskat. Så att ja, så var det. Det var mer utav formaliserade processer, standardisering av info i digitala system, definitioner som blev allt viktigare. Och jag tycker naturligtvis att det här är viktigt som har jobbat för det som idag kallas för fornsök var ju en väldigt viktig sak som jag har jobbat för i många år. Det kom också balanserade styrkort, processorientering, Riksrevisionsverkets standardprestationer. Brrr. Jag får rysningar bara jag tänker på eländet. Hur mycket folk som vi hade anställda för att bara ta reda på vad vi hade gjort för någonting för att kunna redovisa det på ett sätt som Riksrevisionsverket ville ha som sen inte en kotte högre upp brydde sig om. Fullständigt meningslöst NOA-arbete. Det slipper jag när jag jobbar regionalt i alla fall. De redovisningar vi gör, de är omfattande men de har vi själva nytta av. Ja, det kom ledare och medarbetarutbildningar. Vi skulle väl bli lite mer agila, som det heter idag. Det kom miljömålssystem, uppföljningar, utvärderingar, utredningar, mer juridik, mindre kulturhistorisk kunskap, kanske mer form och innehåll. Mer med beskrivningar, mer info, mindre dialog, förklaringar och motiveringar. Och sen som sagt, då, som lök på laxen, flytten till Gotland som ju krävde väldigt mycket och luften gick ur Agenda kulturarv totalt. Och vad hände sen? Ja, sen kom då den här som Rosa och andra skriver om, den flytande senmoderniteten slog igenom med individualism och kravet uppfinn dig själv, människa. Identitetsfrågor, antirasism, postkolonialism, hbtqi+. Jätteintressanta, viktiga frågor i grund och botten. Men kanske jag ändå tycker att det slog över när det blev för mycket om orättvisor och ilska. Historien blev någon slags slagfält till slut. Och vill man riktigt ta i, då kan man hänvisa till Durkheim som har ett begrepp som heter anomi. Desorientering och förvirring utlöst av samhällets brist på sammanhållande normsystem. Och som ni vet så har ju normkritik varit väldigt viktigt. Och det är också viktigt. Samtidigt måste ju normer finnas. Och till detta kan läggas då upplevelser men kanske inte då resonans som Hartmut Rosa pratar om. Och kulturmiljö då, vård av idag då? Alltså verksamheten, inte tidskriften. Det är väl de här filterbubblorna som vi alla sitter i. Det är flyktigt. Det är mycket videosamtal, poddar, bloggar. Det är digitalt. Det är inte tryckt. Eller det är inte så att säga digitaliserat på ett överblickbart och enkelt sätt att återvända till. Och ja, men jag vill verkligen inte kritisera någon annan för att vi har hamnat där. Utan jag har nog varit en lika god kolsypare, ja. Men med eftertankens kränka blekhet griper kring sig när ålderdomen närmar sig eller någonting. Så, ja. Nu ska vi börja runda av här. Vad kan Rosas arbeten då säga oss om kulturmiljövård av idag och imorgon? Ja, det är det här. Fysiska besök på historiskt laddade platser, det är här det hände. Resonansen är temporal till sin natur, tidsbunden.
Det förflutna gör samtidigt genom platsen en ficka i tiden. Han skriver så här, jag ska inte läsa upp allt det där. Det första är väl det jag i princip har sagt. Men jag tänker att den här andra citatet, om jag läser det på svenska. Kulturer över hela världen har nästan alla tillgång till speciella platser, berättelser och praktiker genom vilka de kan upprätta transhistoriska samband till sina förfäder, till hjältar, andar eller speciella händelser i sin historia. Alltid förbundna med speciella riter vars utförande genererar resonans. Vad tänker ni? Är det vi i Sverige idag? Sysslar vi med sånt i kulturmiljövården eller på med länsmuseernas kulturmiljövård? Nej, inte riktigt va? Och kanske är det så att vi senmoderna svenskar i världens mest moderna land, mest weirda, alltså, det finns ju där Western, educated, industrialized, rich and democratic. Alltså vi är 10-12% av världens befolkning. Det är den här Joseph Henrich, han är professor i Harvard som har myntat det här begreppet för 10-12 år sedan tillsammans med kollegor. Vi är väldigt speciella faktiskt. Vi är inte alls som majoriteten av världens befolkning är. Så det är kanske inte oss han pratar om där. Det betyder kanske inte att vi inte behöver det här. Vad säger han mer då? Ja, den dominerande responsen på den upplevda krisen, då är ju responsen förbättra tillgång till kunskap eller information, är därför i slutändan helt otillräcklig. Att bara digitalisera mer och mer och mer är kanske inte lösningen på våra. Och då säger jag det med största respekt för att jag själv tycker att det är väldigt bra med digitala resurser på många sätt. Det är inte så att vi ska sluta digitalisera. Men vi kanske måste fundera mer över konsekvenserna. Vad är det vi missar när vi springer på den här bollen utan att ens ha en fungerande kritik kring digitaliseringens konsekvenser? Och jag är inte människa och riktigt greppa över allt det här. Men jag tänker att det finns många kloka hjärnor som borde ställa sig lite mer funderande kring detta. Ja, då kommer vi till lite två slutord. Nummer ett handlar om hinder och möjligheter. Ja, man brukar prata om att vi i Sverige, förutom att vara världens mest moderna land och följaktligen de mest weirda av alla weirda i hela världen, så är vi också ett land av ingenjörer. Det finns en viss rädsla för känslor. Det finns också en känslohierarki. Jag tror det var Hans som nämnde ordet nostalgi och att du blev för nostalgisk. Nostalgi är ju en sån känsla som är väldigt lågt värderad i vårt samhälle. Det är en ganska ful känsla. Men egentligen så är ju alla känslor lika mycket värda om man tänker efter. De finns ju därför av en anledning. För att vi ska börja tänka, reflektera över oss själva och våra drivkrafter innan vi kanske börjar agera för mycket. Det finns en jättebra bok av Cecilia Garme och Katarina Barling. Som är, om ni är intresserade av de här känslornas hierarki. Och det finns, tycker jag, en viss rädsla för kulturarv och historia. Och det är väldigt roligt att det kom lite pengar nu då till kulturmiljövården i år. Jag noterade att, som säkert några av er kommer ihåg, förra året så var det P1 som lät något sån här institut fråga 1000 svenskar vilken kulturform skulle ni helst ge pengar till? Någon som kommer ihåg den? Nej, av de här 1000 svenskarna så svarar upp mot 50% museer.
Och det var ännu fler, jag tror det var 54% av dem som dessutom hade barn hemma som svarade museer. Och arkiv kom lite längre ner. Sen var det ingenting. Och då kom några procent på konst och ballett, ja ni vet, så dans så. Och Sveriges museer gör ju en förtroendebarometer. Vilka verksamheter är det som har mest svenskarnas förtroende? Museerna, över polisen, allt liksom. Och ändå vill politiken inte i alla fall ge särskilt mycket pengar till vår verksamhet. Och då talar jag utifrån egen verksamhet. För Örebro länsmuseum, vi är Sveriges minsta länsmuseum idag. Och det har inte fattat något politiskt beslut om det någonsin. Utan det handlar bara om att man inte räknar upp anslagen. Och som ni vet, med inflation etc. så blir det ju mindre pengar och vi blir färre och färre och färre. Så jag har väl förlorat 5-6 tjänster bara på de år. Ja, men så en person om året då, sen jag började. Så vad skulle jag vilja se då? Jo, mindre av samhällsplanering, formalia, digitalisering kanske. Eller rättare sagt, rätt sorts digitalisering. Mer av mötesplatser för radikal annorlundahet. För det tror jag verkligen vi behöver i vårt senmoderna samhälle, där vi i generationer fått lära oss att vi ska rikta blicken framåt och uppåt. Och där är vi bäst. Men vi är fan ganska ensamma uppe på den här alptoppen numera och vet kanske inte ens hur vi ska ta oss därifrån. Vi behöver hopp i de här tiderna av osäkerhet. Så vi kanske skulle hellre se oss då som någon slags väktare och väckare av platser. Och för 10 år sedan så stod jag, inte i den här lokalen utan uppe hos Sveriges arkitekter och pratade om det här. Att vi behövde bli transformers of time and place. Past place manager och försökte liksom prata om att vi har gått från liksom magiskt till religiöst till formellt administrativt till edutaining och imorgon transforming. Det här tog väl inte skruv, det kanske var för komplicerat att fatta. Men vi måste ha någon framtidsbild vad vi är bra för. Och kanske att det blir ännu mer viktigt med tanke på de utmaningar vi i Sverige och hela världen står inför. Det moderna samhället har erbjudit oerhört många gåvor till oss alla. Men kanske är det inte den samhällsformen som är framtiden. Och då behöver, och vi vet ju inte hur det ska bli som håller på med historien. Men vi kan ju visa på andra sätt att tänka och handla på. Det är ju vårt bidrag utan att behöva vara så att säga normerande på något sätt. Och då, sista slutordet då. Ja. Mediet är budskapet, jag börjar ju där någonstans. Jag måste ju försöka knyta ihop säcken då. Och det här känner ni ju igen, Marshall McLuhan och hans son och de här lagarna och sådär. Och jag tänker så här, vad gick förlorat när tidskriften Kulturmiljövård lades ner? Var det någonting det här som jag sa? Framtidsro, sammanhållning och mångfald, samverkan, sammanhang, tilltro. Kulturmiljö som professionell identitet. Var det någonting av det som vi missade? Och kanske har arkiv och bibliotek en roll för att belysa betydelsen av valet av medium i framtiden. Inte bara välja medium och försöka använda dem så smart som möjligt. Utan att faktiskt reflektera över vad har det betytt historiskt och vad skulle man i framtiden behöva. Vilka medier är rätt kanaler då? Och kanske kräver reflektion och långsamhet. Det som jag började i min rubrik. Kanske kräver reflektion och långsamhet
varighet någonstans. Kanske kräver det andra medier. Kanske behövs till och med de här gamla trycksakerna för att vi ska förmå reflektera, skruva ner tempot och fundera över vägvalen i framtiden. Ja, så. Tack för mig.